Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med ATG. Höj mästerskapstempen. Spela på VM hos ATG. Simor sändningar från fotbolls-VM. Streama från 249 kronor i månaden. Carlsberg. Alcohol free. What's your game day ritual? Ja, vi kör nu. God morgon, hjärtligt välkomna ska vara till fotbollsmorgon. Och här händer det grejer. Robin Berglund, taggad. Ja, verkligen. Jesper Hoffman, taggad. Alltid. Och Bosse Andersson ut och går och ja, taggad, eller hur? Ja, taggad som fan. Ja. Är det semester, eller? Nej, inte riktigt. Vi jobbar som fan. Vi måste ha bra lag, så jag måste upp tid på morgonen om man ska ut och röra på sig. Du, när kommer nästa klocka, då? Kommer det komma klockor här i veckan? Ja, det gör det. Jag på de där förbannade klockorna. De är helt galen. Jag blockar snart. Bosse. Locka Bosse under december, januari. Sen kan man varje gång fönstret öppet och kan få blocken. Ja, och sen sätter. Men du, vilka fina spelare du får in. Ja, verkligen. Det känns skitbra, kan jag säga. Ja. Och, men det är ju roligt faktiskt. Vi har jobbat hårt nu och det har gått ganska bra. Är det utsederat så här att gå efter lagkapten? Alltså nu är det inget så här allena, men det har pratats väldigt mycket att det lagkaptenen ska komma in, alltså spelar med ledaregenskaper. Har ni sökt aktivt efter det? Nej, men i Carlos och Olivers fall så är det, de är lagkaptener och skickliga fotbollsspelare. Det är väl det som avgör i grunden. Sen är det, har vi jävligt tacksamma att de har valt oss och komma till oss. Och sen är det alltid bra med ledare och bra killar. Det är en grund för att få framgång, och då så får man ju dubbel effekt. Skickliga fotbollsspelare, bra killar, ja, då ska de spela Djurgården. Och det är det som känns skönt i det här fallet. Du, jag var snabb innan du tar den. Jag tänkte på, apropå transfer, innan vi går in på detaljer på spelare. I hockeyn nu så står det ganska hårt med att KHL är stängt. Alltså det blir en bättre liga runt omkring. Många länder blir bättre på grund av att spelare inte går dit. Märker du samma sak nu, att det är mer kvalitetsspelare på marknaden i och med att det är som det är i Ryssland? Inte Ryssland bara, men jag tror det är många som har drabbats ganska hårt av coviden i Europa generellt. Alltså många klubbar som kanske hade pengar och erbjudit. Så tror jag där man har tappat. Sen är ju marknaden med Ryssland är helt stängd, och sen har det tuffa marknader som Kina som inte är. Så jag tror det är själva verket att hitta en proffsklubb är lite svårare idag för spelare. Och då är man liksom mer tacksam över det man har, och allsvenskan med det intresset och den utvecklingen. Det är klart att som Carlos fall, han kunde spela i Spanien eller Belgien eller kanske några andra länder, men vad fan, det är kul att spela på de här matcherna i allsvenskan och komma till en stor lag. Det känner man attraktivitet i. Mm. Jag tänker en sån här process med Oliver Berg, när påbörjas den? När lyfter du luren till hans agent? Nej, men det var ganska tidigt på där. Eller tidigt ska man säga. Vi hörde oss för. Sedan så blev det ju liksom, Kalmar hade någonting att spela för och vi hade någonting att spela för, och sen så fokuserar man på det, och sen blir det saker som händer. Att Henrik Rydström bryter upp, och då börjar det liksom funderas och grejer. Så att jag tror att vi visat intresse tidigt på det, men utan att agera. Men vi var ganska klara och tydliga med Kalmar. Kanske för många, eller några andra klubbar som vi inte ser. Vad tänker ni att han ska spela i laget? Nej, men han gillar ju, han får ju växa in så börjar på bänken. Ja. Nej, men alla vet ju om att det är en skicklig spelare som har spelat på olika positioner offensivt, och han vill ha en klar och tydlig roll och ha mycket boll, och vi ska utnyttja hans offensiva kvaliteter. Han har ju både spelat ytter och han har spelat nia och han har spelat mittfältare, så att ja, det får tränarna Kim och Tolle avgöra vad han ska spela. Hörru du, låt oss byta sport, höll jag på att säga, men område inom fotbollen, VM, kollar du mycket eller? Ja, mycket, så mycket jag kan i vilket fall. Jag såg Brasilien igår, det var ju en fantastisk första. Ja, sitter man där och snackar med våra spelare, känner man att vi inte riktigt på den nivån. Men det är fantastiskt kul att se ett leader med Japan som jag tycker också har visat många skickliga fotbollsspelare. Fast om man är så dålig på att slå straffar.
Ja, de var inte bra på det. Nej. Fy fan. Alltså, får den chansen och så... Nej, det lider med dem. De har varit härliga att följa. Så att, det blir riktiga godisbitar här i kvartsfinalen. Och Spanien, Marocko ikväll och Portugal ikväll. Ja. Så att, det är viktigt för Europa att de går vidare, tror jag. Ja, det är det. Du, innan vi släpper iväg dig så vill jag ändå göra lite reklam för Djurgårdens IFs julkalender som Pelle Kotschack gör varje år. Den är faktiskt jävligt rolig och trots att man håller på Gnaget så är det lite kul att kolla den. Är du nöjd med de fem första luckorna i år? Ja, det är jag. Jag vet inte om jag är med så mycket. Jo, du dyker upp i gamla filmer. Ja, det är gamla filmer. Ja. Vi var jävligt intensiva förra veckan och var runt och spelade in på olika luckor. Där kommer jag lova att det blir några härliga godbitar. Lucka 23 och lucka 13 och August och Robert ute och spatserar. Och där tror jag det är bra för er Hammarbyare att lyssna på. Och AIK, det finns lite godbitar som ni kan få där. Ja, men det är bara med glimt i ögat. Kom ihåg det. Måste säga till redan innan. Kanske det sista vi ser av Bosse om vi inte ser innan 13. Alltså. Det fanns inte med i manus, men det blev så. Vi klippte ihop det bra, tror jag. Ja, det är bra. Du, Jakob Bergström, då, dyker han upp i lucka 6 idag, eller? Nej, lucka 6 vet jag inte, men vi har träffat han och han kommer säkert dyka upp i veckan. Ja. Sen om det blir lucka 6, 7 eller 8 eller 9, det får vi se. Ja. Hur gör man för att anpassa en bonde till storstan? Nej, jag tror att han är ju dels väldigt, han var väldigt liten när han fick en Djurgårdsmössa och åkte med farsan och kolla Djurgården nere i södra Sverige i början på 2000-talet eller en bit in på det. Så att han ser fram att komma mot Djurgården och men det är en profil, det vet ni om. Kommer att bidra mycket till vårt lag både på och utanför plan och sen framförallt de spelarna som har spelat med han, Carlos, Jesper, Elias, ja, de älskar. Så att han kommer att bli älskad av Djurgårds publik. Ja, så är det ju. Du ligger i. Nu kan du ligga lite lågt med värmningar ett tag, känns det som. Ja. Så att du inte blir för slagkraftigt nästa år. Det är lite jobbigt. Nej, men vi gör det. Vi ska vara där uppe. Vi trivs där uppe i toppen. Och vi har en fantastisk säsong som ger oss självförtroende. Och självklart ska vi satsa. Vi gör ett bra 2022 och ska bli ännu bättre 2023. Man spyr ju på kommentaren att allsvenskan aldrig känns hetare. Men ser man på årskortsförsäljningen uppe i stan här. Ja. Så är det ju, och då menar du Stockholm? I Stockholm, ja. Det var väl tydligt. Ja. Men ja, det är ett jäkla tryck. Nej, men det är fantastiskt. Bara titta på att vi är uppe på de där siffrorna. Och att vi gör det liksom, både AIK och Djurgården, Hammarby, det är ju liksom lokomotivet i allsvenskan och den utveckling vi har. Vi hade ju liksom under förra året, om man nyper sig i armen, eller 2022, vi är 478 000 som har varit och kollat Djurgården på Tele2. Det är siffror på riktigt. Men vi bygger en härlig inramning och bra tryck på de här arenorna, så är det det som är jävligt utvecklande och stimulerande att jobba i. Så är det. Vad är målet med din träning? Du är ute och går här varje morgon nästan. Jag har ingen mål, men det jag tror är bra på att röra på sig och gå några promenader 3-4 gånger i veckan. Det är bra. Så, ja. Och vi älskar det, för då kommer du förbi här. Nej, inte alltid. Nej. Idag såg jag tittade in så såg att du var där. Jag brukar gå Vallarvägen annars. Ja. Men såg att du var där. Så, ja, trevligt. Kul att du kom springande efter. Ja. Såg du klippet i steget? Ja, jag såg inte det, men jag bara såg och tänkte på den här kvällen och du sitter och producerar tävlingsledare i Robinson, det är ganska kul. Ska du vara med? Du kollar Robinson också? Ska du inte vara med någon gång? Ja, det är inte min grej, tror jag. Det ska ju bli bubba där, det ska ju bli fraktioner. Det ska bli stökigt. Ja, det är jävligt roligt. Men du kollar Robinson? Ja, ibland kollar jag. Såg att du höll med och meckade. Axén är ju... Ja, fy fan, var på samma ö som Axén. Nej, det var ju jobbigt. Nej, men han kollar ju alla avsnitt. Och den han höll på rök ju den veckan. Han höll ju på Sofia. Okay. Så han var lite upprörd och skickade arga sms och grejer. Ungefär som jag har röstat ut henne. Ja. Ja, så kan det vara. Härligt! Ha en bra dag, Bosse. Kul som fan att du kom förbi. In innan julen. Om inte jag har fel, det är ju Finlands självständighetsdag idag, eller? Ja, precis. Visst är det? Ja. 6 december. Ja. Det är stort. Det är jävligt stort. Ja, det... Landslagstruppen tar ut till januariturnén. Just det, den har vi idag också. Får vi se hur många djurgårdare är med? Några börjar jag med. Ja. Ja, härligt. Tack så fan för att du kom förbi. Tack för idag. Ja, och glöm inte heller att vi byter ju kanal på YouTube. Sök upp Fotbollsmorgon och sen så insamlingen hos Amnesty ligger där ute och väntar på er.
suktar på er och era pengar och bara vill ha dem. Och det kommer dyka upp en QR-kod här uppe någonstans, tror jag den brukar hamna. Bara fota och göra grejer där. Yes. Vet du vem som är med oss idag? Nej. Tom Pripp. Just det! Ja. Ja. Ja, Houdini får vi kalla honom för nu. Eller hur? Kommer hit? Nej. Pripp röd. Ja. Nej, men alltså ordförande i Östersund, det var ju kört för dem. Ja. Igår fick de elitlicensen för nästa år. Det trodde inte jag. Men var det, har han mässat med Otto eller? Jag tror att Otto och han har slutat prata med varandra. Ja, och att det är vår åländska vän han nu som har kontakt. Det som idag fyller år? Ja, jag tänkte komma till det. Aha, okej. Okay. Mm. Alltså att det är inte bara... Finlands självständighetsdag. Nej. Utan kanske det viktigaste som har hänt för Dobb österut är ju att Viktor, vår åländske vän, föddes den här dagen. Kan inte vara en slump. Jag tycker det är skickligt planerat. Ja, föräldrarna. Ja. Ja. Också som en markering. Nu kanske ni tror att vi har fött honom på självständighetsdagen, att det är viktigt med Finland. Mm. Men det är egentligen en separatist som har fött ut. Ja, ju precis. Ja. Precis, ja. Han är ju mot Finland och för Sverige. Så det är ju härligt. Valt sida där. Ja, men han är fin. Kan vara en av de viktigaste personerna på Dobb. Ja, så är det. Det är han som tillsammans då med Otto och Oliver då, ligger bakom det här programmet. Vi sätter oss och bara gapar. Ja, du sätter dig och gapar. Ja, du med. Och jag hjälper dig på vägen mot Kristallen. Ja, just det. Kristallen är det. Men är det någon du ska tacka när du tar emot det här priset förutom mig så är det ju Viktor. Ja, Viktor Enberg. Ett geni. Mm. Stort grattis på födelsedagen. En fin människa. Samtidigt som jag är snäll mot dig nu, hur fan blir det med Pripp? Ska han hit eller? Eller ska han ringas upp? Han är bokad om en minut. Ja, men vi väntar lite än på Pripp. och sen någon så minut. Kollar vi bara med vår kära Robin. Mm-hmm. Liksom, vi har kommit långt in i VM nu. Ja. Som blir liksom VM upp till hakan nästan. Ja. Så mycket är det. Vad är det som sticker ut mest tycker du? Vad är det som när du tänker på VM? Men vad är det som liksom är liksom, det här VM:et, det är det här? Mm, ja, alltså det tråkiga svaret är ju att det är nu. Mm. Alltså vintern tycker jag är det stora man tar med sig. Och tilläggstiden och Abubakars firande. Ja, men okej. Okay. Tilläggstiden är vi ju för. Ja. Eller hur? Ja, det gillar vi. Nu har vi bestämt oss för. Och det sjuka är att jag börjar nästan bli för vintern också. Ja, jag vet. Ja, vi är allt fler ställer oss i den hörnan. Mm. Alltså för grejen är att det är helt okej att bara låsa in sig nu. Ja, ja. Så här, jag gör ingenting den här helgen. Nej. Det är svinpissigt väder ute. Det är kallt som något helvete. Och då kan man lika gärna sitta in och kolla på fotboll. På sommaren är det rätt skönt att slippa liksom, att inte gå till den här härliga badplatsen eller gå ut och käka och sådär. Så att man ska hem och kolla. Ja. Så då känns det som att man missar mer. Nu får man jävligt... ska det vara, där hade ni jävligt tur i Qatar. Alltså det ska inte vara så här välplanerat. Och det blev ju bra det här till slut. Nej, det var ju en ren slump. Det här var bara tur. Ja. Bara tur. Mm. Och det är inte gjorts innan så här. Men det är fan mysigt alltså. Mm. Mörkret faller på. Man knäpper på. VM-match. Men jag tänker att nästa mästerskap då i Nordamerika. Där... Är tiderna dåliga för oss? Ja, men det blir ju det. Men samtidigt är det rätt bra med kvällstider då. Att det inte är på dagen. Just det här med att man måste dra ner gardinerna för att inte tvn ska få ljus på sig. Ah. Och att något barn skriker att man måste dra iväg och bada. Utan då är det fokus på kvällarna och matcherna. Mm. Så att det är ganska bra. Men det kommer ju bli som när vi grävde guld eller brons i USA senast. Att vi får gå upp på nätterna. Ah. Och det finns ju något charmigt i det också. Mm. Det är lite bättre att det är där borta än hur det var. När det var i Japan, Sydkorea. För du vet så här, 5 på morgonen liksom, en liten att gå ut och försöka upp någon VM-känsla. Mm. Det tycker jag är jobbigt. Men vad fan, jag tycker det är jobbigt att det är USA också. USA, Mexiko och Kanada. Oerhört osköna länder. Jag har en lösning på hur vi ska suga ur musten ur det här schemat. Men vi kan ta det efter. Ska vi göra det efter Pripp? För nu har vi med oss Tom Pripp, ordförande, TF-ordförande i Östersund. Eller ska vi kalla honom för Houdini? Det jag tycker nästan det. För att när vi var här senast så var det så här. Nu ska vi in 10 millar på bara någon dag. Mm. Vem fan lyckas med det? Ja, var börjar man? Ja, till exempel med Östersund Transfer Invest tror jag som bällade 8 miljoner. Mm. Men då är det ändå 2 miljoner kvar. Det är rätt mycket. Och jag trodde inte att det här skulle fixas.
Nästan ingen annan. Men Tom satt ju och sa till oss att det här fixar jag. Det är inga konstigheter. Och jag garvade ju lite grann åt det. Trodde inte det. Men nu sitter Tom med ett segercigarr, skrattar åt mig att jag har noll koll på den kraften som finns i Östersund och hans egen kompetens. Så det är väl jag som sitter här och säger god morgon till dig Tom med dumstruten på, eller hur? Nej, det tycker jag absolut inte att det ska. God morgon. Tack för att jag får vara med. Nej, det var ingen enkel match. Och, men man får ju börja med att be om någonting. Och det var det jag gjorde. Och jag bad om 10 miljoner. Och det som kanske allra mest fantastiskt var att 1 miljon kom från vanliga privatpersoner som swishade in pengar. Det är helt otroligt. Så ÖFK har en väldigt stark kraft här uppe. Det har vi. Mm. Men liksom om man tänker, innan vi går in på själva Östersund, det är, tänker jag, måste vara jobbigt att sitta i en styrelse med sådana stora problem, och man vill liksom inte vara den som är den som drar ur proppen och säger nu måste vi lägga ner. Hur, liksom, känslomässigt och stressmässigt, hur skönt är det nu för er i styrelsen och dig kanske när det här är tillfället då lite grann över? Ja, det är betydligt trevligare att gå gågatan fram än vad det har varit på länge, det kan jag säga. Och det är klart att det var ju blandade känslor som jag såg på när vi lyckades kvala in. För då visste jag att hela den här apparaten skulle dra igång. Och att nu var det upp till oss i styrelsen. Och det är klart att jag menar, det är ju inte vårat fel att det ser ut som det gör upp hela tiden. Men det är klart att vi skulle säkert fått bära hundhuvudet för det. Så det känns jätteskönt att det blev så här. Jag är jätteglad. Men matchen är inte över ännu. Vi har kvar en hel del problem och vi måste fixa vår ekonomi under kommande år och förbättra den. Men uppenbarligen tyckte licensnämnden att vi hade något vettigt att säga i alla fall. Vad var det ni tryckte på som hårdast till licensnämnden för att övertyga dem att ni har allting under kontroll? Ja, dels tyckte vi att vi hade en väldigt bra budget, den är väldigt genomarbetad, men kanske framförallt att vi har visat gång på gång att vi har förmågan att få ihop kapital, och det är klart att det tror jag hade ganska stor betydelse för licensnämndens bedömning, för att vi har ju ett ganska stort hål i vår balansräkning, men vi räknar med att kunna fylla det hålet. Hur ska ni göra för att inte hamna här igen då, för det är inte första gången Östersund nu befinner sig i ett prekärt ekonomiskt läge. Vi måste klara av att hålla vår budget, det vill säga inte gå med förlust under det kommande året, och så måste vi få in mera kapital och fylla på det så att vår balans, vårt eget kapital blir i alla fall noll. Mm. Långsiktigt, så här sportsligt, vad har ni för målsättning då inom Östersund? Vad vill ni vara om säg 5 till 10 år? Alltså, med risk för att reta upp en massa människor så kan jag säga att jag är fullt nöjd med om vi ligger kvar i Superettan. Det är bra fotboll som spelas där. Självklart vore det trevligt att vandra tillbaka till Allsvenskan, men det är inget fel på att vara i Superettan heller. Och det vi försöker göra nu, det är att anpassa klubben till att vara en Superettan-klubb när det gäller ekonomin och personal och alltihopa. Hur tajt inpå var ni liksom fick ihop de här pengarna? Ja, det var ju på söndagskvällen som vi fick besked om att vi hade fått ihop alla pengar, så det var ganska tajt. Mötet med licensnämnden var på måndag morgon, så att... Ja, man ska ju inte hålla på och stressa fram massa beslut, eller hur? Alltså, man kan vänta till söndag kväll. Ja, exakt. Så lika bra att fixa in pengarna på söndag också. Eller hur? Ja, annars... jag kan ju säga att jag var lite stressad, men det... Vad fan, det löste sig. Man ska inte hålla på och stressa upp över saker som inte har hänt sådär. Så att det är bra lärdom framöver det här, Tom. Du, jag är lite sugen på den här. Jag är lite nördig, men visst fan är det en fin kakelugn som är bakom dig till vänster, eller hur? Ja, det är det. Använder du den mycket? Nej, men ibland. Det är fan det finaste vi har här i landet nästan. Ja. Kakelugnar. Älskar det. Hur kallt har ni uppe i Östersund nu då? Nej, idag är det bara det är lite strax under nollan. Så okay. Det är ingen fara. Det är nog kallare i andra delar av Sverige, tror jag. Ja, vi landar in på -5 ungefär här. Så att, det är bara att sätta er ner uppe i Norrland. När vi visar musklerna i Stockholm. Bara dra ner temperaturen här och visa hur det går till. Ja. Så att, mycket kläder på om du ska ner till huvudstaden. Vi har dragit på kylan här. Och grattis för att ni lyckades med liksom, steg 1. Nu har du bara driftunderskottet att lösa. Under nästa år.
Lycka till med det. En trivial fråga bara. Förlåt, men jag har berömt rött och svart pumpa hjärtat här tidigare. Men jag har inte fått grepp om ifall är det Inmars låt eller är den officiell på något sätt den låten? Du, nu ställer du en fråga som jag blir svarslös på. Jag kan inte svara. Det är bra journalistik. Ja, du är skjutjärnsjournalist. Du får gräva vidare. Du får fråga någon annan. Ja, du gör det. All right. Härligt, Tom. Okay. Tusen tack för den här morgonen. Bra jobbat. Tack, hej, bra. Ha det bra, hej. Jävla mäktigt ändå den där kakelugnen. Alltså, den var ju stor sin åt helvete och välbevarad. Det är 10 miljoner bara där. Skulle säga, den hade jag laddat in. Ryck loss! Ja, kom och ta den. Och den här tavlan bakom också. Han satt i samtal med licensnämnden och bara... Ja, det är bara välja. Ja, vad vill ni ha? Men ja, precis. Det här var stort. Men jag gillade ändå att han någonstans uttrycker sig som man gör gällande den sportsliga ambitionen. Man hade nu är det superrättan, ja. Tokig om det liksom var så här, men om 5 år ska vi utmana om guldet. Alltså det är gasar i botten. Nu ska vi handla. Vi ska tillbaka till Emirates. Så det, jag tror att det är rimligt. Jag tror det är rimligt att man liksom någonstans försöker etablera sig som en superettaklubb. Och herregud, jag tycker så här, Östersund genom alla år, med all rätt, det funkar så i fotbollssverige, en passionerad supportskara har fått mycket skit för det man har sysslat med. Men jag menar, jag antar att mycket av det har man bytt ut nu i styrelsen och såklart att de ska få en andra chans. Ska de ju. Gårdagens fighter, Japan 1, Kroatien 1. Och det går iväg till första förlängningen och straffläggningen. Är det mysigt med förlängning och straffläggning? Det måste ett inslag vi måste ha. Så det var på sin plats att det kom här ungefär. Men det blev inget, kände liksom inget riktigt drama över det. Det kändes som att båda lagen var ganska nöjda med det de hade åstadkommit i turneringen. Och det är klart att båda vill vidare, samtidigt vet man att det tar stopp i nästa runda. Jag fick inte den här, det är klart att japanerna var besvikna, de hade gjort en jäkla bra insats, det var en jämn match. Men jag såg liksom inte den här förtvivlan och nervositeten i blicken, men det var ju usla straffar. Det var inte väldigt mycket in character av japaner att missa straffarna också. Att det blev lite för mycket press där på dem, knappt träffa bollen där de skulle slå till dem. Och jag kände nästan att när den första missen, så nu kommer fler missa i ren solidaritet. Ja, precis. att de inte, vi gör det här tillsammans. Vi kan inte låta honom stå själv där och bära hundhuvud, så nu tar vi några andra och lägger där. Så att de är ju väldigt artiga. Ja, de är ju det. Och de städade väl upp hela arenan efteråt. Ja, absolut. Dammsög och fixade till alltihopa. Men trams. Ja. Men det är man trött på, eller hur? Det här jävla, titta vad fint de lämnar omklädningsrummet. Och det är ungefär som Jan Andersson de gånger han har gått runt och slängt några grejer. Var det San Siro när vi fixade det där? Att han typ städar runt. Men fan, han har inte gjort det när man lämnar ett omklädningsrum. Det gör ju alla lag. Nej, nu vill man ju se egentligen att de gör tvärtom. Ja. Slaktar dem. Slaktar det. Men Japan då? 2 segrar i det här mästerskapet och 1 kryss. Man slår alltså Tyskland och Spanien. Och så kryssar man mot Kroatien. Det är 3 ganska tunga europeiska nationer. Vi har Kroatien då som nu ska möta brassarna. De har 1 seger. Efter full tid, det är mot Kanada som ju inte höll måttet. Så att det är... Fast det man verkligen snubblar. Det är alltid något sån där lag som snubblar sig vidare. Jo, om deras 2018. Då höll fast de var också, bättre då. Ja, men bättre var de med resultat. Men de hade ju straffarna, de gick till förlängning. Och vet, så det känns som att de var rätt trygga med att straffavgörandet är inte så... De gör ju lite det Sverige gjorde 94. Det vill vi inte prata om så ofta, men vår väg framåt var ju löjlig. Enkelt. Ja. Det var ju Saudi-Arabien. Jag såg faktiskt något engelskt konto lägga upp just det. Att de visade uppträdet från 94. Har ni sett vilka otroligt svaga lag som tog sig till slutspel 94? Och där var ju Sverige delaktiga. Det... Vi tar nästa match då. Och det var ju Brasilien 4 och Sydkorea. Ett tag tyckte man nästan så här, synd om sydkoreanerna. Därför att det var ju så här, det kommer bli ögonblicksbilder när det är typ 5-6 sydkoreaner som försöker desperat stoppa att det blir mål. Och det blir inte det. Alltså det är så här, det ser ut som det var förr i tiden. Att det var så jättestor skillnad på dem, på de 2 lagen som spelade. Men fasiken var fint att se brassarnas första. Sen andra var ju
jag tror att det var du som skrev det väldigt, väldigt bra, Robin, om Brasiliens andra halvlek. Mm. Det är ju i plugget på gymnasiet där, när de hade satt betyg, så var den här perioden fram till själva skolavslutningen, det var ju brassarnas andra halvlek. Ja. Väldigt bra beskrivet, en stor Robin. Peck. Ja. När man luftar tredje keepern lite ironiskt. Ja. Elakt. Nej, men också det var ju så fint gjort för att då får att alla spelar. Och det är inte bara ironiskt, utan det är hybrisen. När de vinner VM-guldet så ska alla spela. Mm. Ja, det är ju den som är... Det kan ju inte ha hänt tidigare att det sker i åttondelsfinal. Nej, inte bara så att... Nej, det är ju helt otroligt. Det är god i cup. Nej, men jag ska säga, i de flesta så är det aldrig det som händer. För att du har ju med dig någon slips som egentligen är med för se och lära. Mm. Eller bara bra polare med någon. Mm. Som inte spelar. Magnus Hedman 94 till exempel var ju väldigt långt därifrån. Teddy Lucic 94 var också väldigt långt därifrån. Och jag tror Micke Nilsson 94 var ju också så här. De var ju där, men de spelade ingenting. Men här gör ju brassarna, alltså, ja, men det blir ju som förnedring faktiskt. Mm. Nej, Sverige hade inte råd att lufta tredje målvaktsbyte om de hade varit i ett mästerskap. Trots trädet. Nej, trots trädet. Jag tänker ju på att det här är ju väldigt mycket VM för en. Alltså när brassarna kliver på och ler och spelar den här typen av fotboll. Det är ju inte varje år, varje upplaga av Brasilien som är så här bra. Men nu ser vi ju en fruktansvärt bra upplaga. Och att de trivs så bra ihop, den här gruppen. Mm. Pelé, absolut. Men också, liksom, titta bara på vad de har gjort i kvalet och vilka spelare de har i det här laget. Det är, de blir ju, många tar i lite för mycket nu. Nu vinner de, alltså så här, ger de bucklan, det här är inget som kan stoppa dem. Så kommer det absolut inte bli. Det här var ju en typ av motståndare. Nu kommer de ju, inte i kvarten då, men ser vi nog framåt ställas mot betydligt svårare lag. Men det är ett otroligt häftigt och charmigt lag. Och får man ett så tidigt mål och sen en så tidig straff, då är det svårt att hålla emot och då är det lätt att Brasilien. Så jag tror verkligen att det kan det vara att de kommer att dansa sig igenom det. Men jag får också rika nu. Mm. Alltså, ja, alltså, grejen är att de har ju nerverna. Alltså, om det blir liksom... Så när det flyter och går bra, då går de ju liksom all in på det. Och då går det, som, det blir någon jävla fors framåt. Men när, om de skulle hamna i ett... Alltså, de har ju lätt att få nerverna på utsidan. Absolut. Alltså, vid ett lika läge eller att de inte får det funka. Så att det här, de är ju än så länge helt in character. Man kan absolut inte säga vad man har dem. Nej, alltså, de skulle, precis som du säger, kunna flyga igenom och liksom utklassa allt. Men också gå på jordens mina. Liksom. Mm. Nej, men alltså, så här, Schweiz lyckades ju med det Sydkorea ville göra igår. Och det är hålla tätt första 20. Det pratar man ju alltid om när man möter den här typen av lag. Och så lyckas du inte med det. Och vi hade ju faktiskt, om vi får slå oss för bröstet, rätt i vår analys igår. I och med att de hade torskat den här matchen mot Kamerun. Mm. Som sved mer än vad vi trodde. De var förbannade. Mm. Och så Neymar tillbaka. Nu måste han få komma igång och synas i målprotokollet. Så att det var väldigt mycket förutsättningen för den här matchen. Talade ändå för att Sydkorea skulle få det fruktansvärt jobbet. Tala för dem tycker jag är ju att deras träd är ju att hade de varit på andra sidan så hade man ju varit rädd för någon i varje match. Ja. Jag tycker inte att Argentina har inte varit så stabila. Inte Nederländerna heller. Jag tror att de kommer kunna klara det ändå. Mm. Men alltså kvartsfinalen så kommer nu så de är så bra så det finns inte. Kan vi bara få rätt resultat ikväll, och då pratar jag om att det är Spanien som ska gå vidare och det är att Portugal ska gå vidare. Det blir ju fullständigt makalöst. Vilken helg, fredag lördag. Mm. Ja, det blir ju fantastiskt du. Mm. De hyllade ju Pelé med banderoll efter matchen och han ligger ju för döden nu, palliativ vård. Och det är klart att det påverkar dem mycket. Men det finns ändå en glädje kvar i laget och det dansas ju när de gör mål. Och det är så oerhört roligt med Roy Keane, alltså denna irländare som var en fantastisk fotbollsspelare i mina ögon. Jag älskade att sitta och kolla på honom. Var ju väldigt hård och tuff och så. Jag uppskattar honom oerhört mycket också i hans roll som expertkommentator. För att han är verkligen... Dels så kan han ju fotboll, det kan man inte snacka någonting om. Men sen så har han ju sin... Alltså han står för någonting och han vägrar flytta på det. Bland annat så håller man inte på att dansa på en fotbollsplan. Alltså Roy Keane dansar ju inte onykter. Nej. Han dansar framförallt inte på en fotbollsplan. Nej, och det var så jäkla roligt för att han såg ju då de här börja dansa på fotbollsplan. Och han tycker inte att man håller på med det. Och säger följaren typ så här: jag har sett mer dansande under de 45 minuterna än vad jag sett i Strictly Come Dancing, alltså Let's Dance. Tornedance. och han var så jäkla upplörd och var så här: någon måste ju sparka ner dem. Alltså, man såg ju frustrationen.
Tänk om det hade hänt om han fortfarande lirat. De hade ju blivit utbjudna på vår. Eller om han hade varit tränare där. Ja, det är han hänger på. Ja. Han har ju sopat på. Ja, ja, han har ju skalle. Ja, ja. Nej, det hade inte klarat på. Så jävla roligt där. Och det är så sjukt roligt med just fotbolls-VM när det är... Så det är ju verkligen så här fotbollskulturer som krockar. Mm. Och liksom när det verkligen när det ställs mot varandra. Alltså det brassar ner. De tycker inte att de gör något konstigt alls. Alltså hela, allting går ut på glädje. Och liksom så här, det här är ju inte förnedrande, utan de tycker det bara är jävligt roligt. Medan han då ser liksom så här, det ska jobbas hårdare, det ska smällas på. Alltså det är fantastiskt kul tycker jag. Men det kommer ju slå emot brassarna om de ryker här i en semi eller final. Alltså då blir det ju att ni var inte fokuserade och det här tramset ni höll på innan. För det vet man ju med brassarna att de vill ju vinna. Ja, annars blir det ju total landsorg. Ja, ja. Och personligen tycker jag att man ska inte göra det vid 1-0. För då är liksom fallhöjden för hög. Ja. Jag är helt med på vid 3-4. Jag bryr mig inte så. Jag är inte Roy Keane. Fast grejen är att det är inte så här att de gör det med, om man säger, med flit. Utan det här är deras grej. De lever ut på det här sättet. Mm. Att göra mål måste alltid firas oavsett om det är 1-0 eller 2. Både och, David. Ja, men det är så här, de gör ju inte alltid. Och de nu, nej, men om Granqvist kollat... tog ju upp det i studiet, eller som kommentatorsplats också. Att de gjorde det också som ett statement för att backa Vinicius efter matchen mot Atletico. När han fick rasistiska påhopp. Att det kanske är en del av det också. Att hela truppen är med och backar honom efter det. Ja, det tror jag Lasse Granqvist kan, tänker jag, lite snett på att de ska dra det så. Men de kommer inte stå dansa om de smäller in 1-0 mot Argentina i 85. Då kommer det mer vara en... Ja, men det är ju för att det beroende på matchen är. Ja. Men alltså, om du kollar tillbaka i VM-historien så har det allt från Bebetos liksom dansa med barn. De står och dansar liksom rent generellt. Alltså, det är ju mycket dansande i den brasilianska årfirande. Det ligger hos dem och det ligger nära till dem. Att hela tränaren står... Och jag tror snarare att det här är ju manifestation för att de har bestämt sig för att nu går vi ihop som grupp. Mm. Nu gör vi det här tillsammans för Pelé. Nu ska vi ta den sjätte. Det är snarare det. Och jag är inte Roy Keane. Jag menar bara att jag tycker läget i matchen spelar in. När det är smart att göra det. För att det blir ju, alltså, som Jesper säger, kvitterar Argentina sedan i 90-talet. Då ser man rätt dum ut om man inte har dansat. Hämta bollen. Såklart är det. Men jag har svårt att tro att de är så beräknade i liksom så länge de själv känner självsäkerhet att de kommer vinna. Även fast de är 1-0 i 85, om de känner att de är helt överlägsna, så kan det säkert bytas ut en dans i det läget. Alltså det är inga konstigheter. Nej, även den dansande människor kan ha en överlagd plan för hur det ska se ut. Mm. Ja, men så är det ju. Så är det ju. All right. Låt oss lämna det. Men ändå härligt med att vi kunde prata lite om Brasilien. Eller hur? Mm. Nu ska vi prata om en som har fått ett nytt jobb. Mm. Vad tänker du om den här mannens nya jobb? Nej, men att det är ett spännande steg för Christer Kitten Mattiasson, Mattigol, för mig då. Mm-hmm. Han gästade oss här i Fotbollsmorgon för några veckor sedan och gjort, men det är ju en otrolig resa från Division 1 upp till Allsvenskan. Men också lite spännande med att han nu tar ett kliv uppåt, får man ju faktiskt säga. Mm. God morgon Christer Mattiasson. Hur känns det att titulera sig ny huvudtränare för IK Sirius? Ja, men god morgon först och främst. Jo, men det känns bra. Det känns bra. Det känns inspirerande att byta lite miljö och se framåt igen. Men så det har ju varit lite nej, det är inte på gång, eller jag blir kvar i Brommapojkarna och så vidare. Och sen helt plötsligt kommer det att men nu har du fått sparken från BP, men det var inte klart med Sirius i det läget. Kan du bara berätta hur det har varit de här senaste veckorna för dig? Ja, vi kan väl börja först och främst. Det som är viktigast, det är väl att jag som har vetat vad som har pågått bakom hela tiden. Och vad som har hänt under tiden behöver egentligen ingen annan veta. Jag har tagit det här steg för steg och till slut så blev det klart med Sirius. Och då gick jag ut också och pratade första gången i media. För jag tyckte att det var viktigt att... Jag gör det en gång och inte under tiden, för det kan bli så fel hela vägen. Och det är där jag står just nu. Nu är det klart och nu är jag väldigt glad att få börja jobba så fort som möjligt. Hur lång kontrakt har du skrivit? 3 år.
Tre år. Vad är sagt då rent, om man tänker ambition för Sirius? Det är ju en spelare som utvecklas och sen säljs vidare. Finns det tankar att försöka behålla dem längre? Vad tänker Sirius med sin verksamhet och vad har du fått för uppdrag? Vad ska du lösa? Mitt första uppdrag är givetvis att försöka göra laget bättre varje dag. Sen om individen och spelaren blir bättre och bättre, att de måste säljas. Då är väl det som i alla föreningar. Finns det rätt pris, då kan man sälja vilken spelare som helst. Och då ska det stå en annan spelare på tur, och helst en från akademin som ska tryckas upp, och man ska få ännu mer unga spelare att få chansen underifrån och från sin egen verksamhet. Det är väl den ena delen, men sen handlar det väl om också att ta steg för steg, att klättra i tabellen år efter år och ta små andelar. Det är väl det som är den första delen man ska göra. Sen hoppas man alltid på jackpot och kunna komma så högt upp som möjligt i serien. Ola Andersson är ju sportchef för Sirius och ni är ju gamla lagkamrater från AIK-tiden. Hur har er relation varit under de här åren sen ni slutade er karriär och slutade AIK? Nej, men man träffas ju på telefon tidigare, och sen har vi haft en dialog under många år där vi har kanske ska jobba ihop någon gång om det typer ihop. Och nu var det tillfälle då Daniel försvann och jag fanns ledig för det här jobbet helt enkelt. Det har varit under Bäckström en passningsorienterad fotboll som har varit stundtals väldigt kul att se på. Hur vill du att Sirius spelar under säsongen 2023? Nej, men självklart så ska den vara passningsorienterad. Det ska den definitivt vara, för det ligger väl lite i hur jag vill spela också. Men samtidigt vill jag ju gå framåt. Jag menar, hålla bollen på egen planhalva. Det kan vi göra någon gång då och då, men vi vill gärna komma till så många målchanser som möjligt och vi vill gärna kontrollera matcherna på vårat sätt, och det är väl det man ska bygga vidare på. Nu har jag inte kollat igenom exakt hur Sirius har spelat under det här året, eftersom man har haft sitt andra uppdrag och kanske inte följt allsvenskan lika mycket. Så att först ska man lära känna spelarna och sen så ska vi sätta ett sätt att spela, men passningar definitivt och kontrollerande, det ska vi definitivt ha. Fast det är ingenting kvar att du kände att du har tagit BP från ettan till allsvenskan, att du liksom inte var klar med den resan med det här gänget spelare också, som jag tänker att du måste ändå ha kommit ganska nära under den här resan? Ja, det är klart att jag har kommit dem väldigt nära. Det gör jag egentligen i varje klubb. Jag kommer spelarna väldigt nära för att jag vill vara nära dem. Och sen finns det alltid saker som man vill kanske göra. Och sen får man värdera lite grann vilka uppdrag som kommer in och pröva någonting nytt. Men att också kastas ut i hetluften igen och starta någonting nytt. Vi får väl se om det är rätt. Jag är rätt säker på att jag har tagit rätt beslut och det är där någonstans jag landar i alltihopa också. Så att det är bara ut och åka. Du har ju haft ett lyckat samarbete med Andreas Engelmark, assisterande tränare i Bromma pojkarna. Han blir ju kvar nu med Olof Mellberg. Hur känns det att bryta sig loss från honom, och vad är dina tankar kring assisterande tränare i Sirius? Nej, men det är väl alltid tråkigt att skiljas. Det är den första delen. Vi har haft ett jättefint samarbete. Sen så håller vi på att titta över den assisterande rollen i Sirius. Det hoppas att Petter Hansson blir kvar i en del, och sen så ska det in en assisterande till. Så att det är väl det jobbet som har påbörjats lite grann. Och det ska nog ta oss sakta men säkert framåt den närmaste veckan i alla fall. Härligt, Kitten. Innan vi släpper dig måste vi ju ta reda på vilka som vinner VM-guld. Vilka tror du? Oj. Alltså jag kan inte tänka mig något annat än Brasilien just nu. Men jag har kollat för lite. Det har varit för mycket fokus på andra saker. Men
jag tror nog på att de har för många bra spelare, så att de kan det kvitta om de byter ut halva laget, så kan de ändå skicka in ett nytt bra lag, och så att de tror på. Och det är ändå en bättre gissning än Robin som har kollat på all fotboll och trodde ganska länge att Tyskland och Uruguay skulle mötas i final. Så att det, jag tycker att du har, med din begränsade tittning, så har du en bättre tippning än vad Robin har. Så att, härligt, härligt, ja. Härligt. Du, god morgon på dig och lycka till i Uppsala. Så kan du komma förbi här någon morgon sen när du har liksom känt in studentstaden där borta och prata lite mer hur det är. Tydligen ett tips är ju att ligga på kommunen att lägga om underlaget på studenternas, för att det gör att spelare blir skadade. Prata med Mito Nilsson om det bland annat. Nej, okej, men det tror jag är på gång redan, så att vi får se. Det ska väl hända någonting till sommaren, så vi startar väl där. Ja, härligt, härligt. Det är bra stand-up i Uppsala härligt. Också om du vill ha rensa tankarna lite. Hålla koll på. Ja, okej. Det är bra att veta. Men ni kan gärna skicka en lista på vad som man kan göra i Uppsala och de här bitarna. Så ska jag se om jag kan beta av det innan jag kommer till nästa gång. Ja, gör det. Bra. Ha en god bra morgon. Tack, hej. Christer Mattiasson alltså. Mm. Vilken jävla resa han är ute på nu. Alltså, vi har ju ändå, ska vi säga, följt honom lite grann i och med att han tränar i Sollentuna. Och då är det en som jobbar här, Fabian Ahlstrand. Spelade ju i Sollentuna och hade honom som tränare. Och vi blev lite intresserade i och med att då Mattiasson spelade i AIK, så blev man så här, shit, hur är honom som tränare och så vidare. Så då har man ju faktiskt sett hans resa hela vägen och har ju blivit, alltså resultaten har ju kommit där. Jag blir dock lite överraskad över att han släpper Brommapojkarna och tar Sirius. För grejen är så här, ett första år uppe, man har inget att förlora om man har Brommapojkarna. Alltså de kommer upp med en ung trupp och så här, det gör ingenting om de åker ur. Men en negativ resa för Sirius, då är det ju katastrof. Alltså... Men har inte Sirius blivit den perfekta språngbrädan? Det känns som att alla går därifrån med ett bättre CV, eller? Bara från mitt utifrån perspektiv. Jo, jättebra. Lite så är det. Ja, men det är verkligen en språngbräda. Och jag tycker att det, alltså han är, det ju, är ändå så här... Men han har ju satt bra tränare. Alltså om man tänker Kim och Tolle. Och sen kommer Mirza och Rydström in och kör. Och sen så nu Daniel Bäckström. Så det är liksom en bra succession på det liksom. Nej, men jag tycker väl ändå... Jag hör vad du säger och det känns som att BP... Fanns det inte lika mycket att förlora. Samtidigt kommer Christer Mattiasson upp. Får han ut... en godkänd nivå från spelartruppen, då ska de ju hänga kvar. Sen är ju väl målet för Sirius att försöka nosa upp mot topp 8. Det är väl den långsiktiga målet. Jag menar, det är svårt att imponera i den. Alltså, vet, ja, såhär, okej, du kommer 10. Rätt så. Ingen kommer... Men däremot om Brommapojkarna gör en sån... Alltså ett första år där uppe, bam, en tionde plats. Då tänker jag, då kommer det öppna upp mer liksom. Men du märker vem som är bakom allt det här, liksom... Alla tränare som har kommit in har haft bra scoutingorganisation och det är ju Ola Andersson och han finns ju kvar där, vilket är någonstans... Ja, han gör ett jäkla bra jobb där borta, får man ändå säga. Och jag tror att det är rätt skönt i lugn och ro för att bygga upp en verksamhet där de har tagit steg för steg och byggt klubben. Alltså liksom, okej, nu måste vi liksom bättra på kanske om det är fys eller medicinska avdelningar och så vidare, så att de bam, bygger liksom långsamt. Så det är häftig resa de är ute på där. Visst var vi... det kommer lite headlines och lite grejer som har hänt runt omkring i fotbollsvärlden. Jag sprang på en som var ganska tragisk, måste jag ändå säga. Det är ju Mike Ashley, han som ägde Newcastle tidigare. Han äger ett företag som heter Frasers Group som har köpt upp tre bolag och bland annat äger de Coventry Citys hemmaarena. Alltså Coventry City är ju en gammal fin klubb där bland annat Victor Gyökeres spelar just nu. Och de har liksom köpt upp arenan som Coventry spelar på och nu sagt så här, nej, ni får inte spela här nu mer. Inte klubb. Nu är liksom ni utkastade. Och då man säger, vilka ska spela där då? Det ska bli fastighet. Ja, de vill ju, de behöver ju få in folk och spela på arenan. För det kostar ju för dem. Ja, om de ska göra det, men alltså det är helt galet beslut och så många det drabbar, alltså så många supportrar och folk som är engagerade i klubben och sådana saker för det. Så att alltså, moderna fotbollen är inte all good. Nej, verkligen inte. Och Coventry, jag ömmar för dem. Alltså det är ju
en klubb som man växte upp med. Mm. Alltså Tipsextra 90-tal och alla svenskar som var där. Nu har de inte varit i finrummet på väldigt många år. Men det känns som att de har stabiliserat sig och blivit en stabil championship-klubb och kanske till och med kan vara med och hota om en playoff-plats. Så kommer det här bakslaget, vilket ju kommer ställa till det ordentligt. Så att, jag blir ledsen. Mike Ashley, det är ju, han är ju inte omtyckt i fotbollskretsar sedan tidigare. Och nu ställer han till igen. Mm. Har ni också sett på SVT, som jag kan rekommendera, det är ju en dokumentär som är gjord om liksom, maktspelet. Ja, jävlar vad bra det är. Ja, vänstern och Sverigedemokraterna som de följer. Och en av de stora grejerna är när de ska välja talman. Mm. Och då vill ju vänstern då få in sin talman som tredje personen där. Men det blir C som får, och då tycker liksom då att sossarna då har backat Centerpartiet för att de ska få liksom, känna värmen och vara inne där. Mm. Och det lackas på Vänsterpartiets kansli. Mm, och då är det någon som liksom i ilska skriker om då de andra, vilka jävla fittor då. Mm. Jag är inte lika bra att säga ordet som Men var det som sa det? Julia Framfors. Nej, det var inte det. Det är inte Norsi som säger det. Det är inte filmat, utan det är bakom en Ja, men de är ju filmade. Man kan ju typ lista ut vem det är om man verkligen skulle börja diskutera det. Men det orkar vi inte göra nu. Men någon är liksom som ändå högt uppsatt. Liksom sådär. Har de kollat mycket fotboll, tänker jag, på vänster eller VS kansli? För det är ju någon annan i fotbollssammanhang. Tänkte på Lustig också. Mm. Eller hur? Mm. Micke Lustig är det ju som skriker det. Efter nationalsången på San Siro. Det är de två som har sagt det, eller? Och Främfors. Ja, det är de. Det är de tre som kör det. Vilket gäng. Eller hur? Men visst måste det finnas en fotbollskoppling mellan Vänsterpartiets kansli och Micke Lustig. Han är ändå från Norrland. De är starka uppe i norr. Är det... Likheten är ju att man får samma... Den här, att det, folk blir arga, men när man skrapar på det så är det väldigt svårt att se att någon är arg på riktigt. Mm. Det dyker upp den typen av nyheter ibland. Det kom med Bingo Rimér när han klädde ut sina barn till prostituerade. Vilket är absurt. Mm. Du kommer ihåg den här? Det var en nyhet liksom. Skojar du med mig? Har du missat det? Det var ju stort. Men det var en maskerad med pimps and host. Ja, det är sjukt. Det är sjukt. Ja, det är sjukt. Och jag tycker att det är sjukt. Men ingen... Om man tänker, vem är arg på riktigt? Vem? Nej, jag vet. Och samma sak tänker jag med båda de här situationerna. Så här, jag förstår nyhetsvärdet. Ja. Jag blir chockad, eller vad man ska säga. Det är fascinerande. Men jag har ju väldigt svårt att se att någon bara... Nej. Alltså du vet, lämnar runt det ihop. Nej, det jag stängde av tvn. Direkt. Sa de fittor? Klick, bort. Helvete. Gjorde du det inför den här matchen också? Ja, jag missade det. Som när de spelade, när de körde pricken, va? Nu får du påminna mig inför vilket... Jag var ju där, det var ju Ukraina. Ja. Samma där, det är ju ingen som jag är på riktigt. Men vi spelar med det här i en nyhet. Det sjuka, jag gick bort och frågade hon det teamet som hade gjort det. Jag bara, är ni upprörda på riktigt? Alltså det här, säga? Men då säger jag att det här är fruktansvärt. Det är mobbning. Och, vet, så här, och de på Expressen körde också det. Så, det här är fruktansvärt. Mm. Och då säger jag, men ni, precis som du, så här, men ni kan inte vara upprörda över det här. De bara, det här är förebilder och det här är mobbning. Mm. Det här är upprörande. Alltså vet, de kör det. Jag bara, men alla fotbollslag har gjort rövbombning. Mm. Det gör man ju. Det är ju konstigt. Ja, då. Ser du det som mobbning? Alltså, ser du det som att det är förnedrande? Nej, alltså det är väl klantigt att filma och sånt där. Alltså, det är väl en helt annan sak att det här borde Micke ha tänkt på ur PR-synpunkt. Eller liksom, det ser inte så bra. Men det finns en skillnad i det. Jag tror, alltså, det ska vara en nyhet ändå. Jag respekterar att man... Här. Barnen är inte med här, men det var Pimpsen och tema. Bilden togs bort, men det var... Ja, nej. Jag har bland känderna som närvaro för svenska typ bland annat Ida Warg, Puma Swede och Daniel Paris. Det är väl det som är stora problemet, att kidsen hänger med dem än att vara utklädda till. Ja, just det. Eller? Ja. Där borde Friends sticka in. Eller hur? Faktiskt. Vi ska inte hänga med de här människorna. Nej. Det här är inte bra för barnens framtid. jag vet inte. Blir inte upprörd. Jag bara konstaterat att mina kids kommer inte gå klädda som prostituerade. Nej, men det respekterar jag. Men sen som de känner att det är en bra väg att slå in på för deras ungar så... Mm. Låt dem göra den grejen. Det finns folk som jag på socialtjänsten som har betalt för att stoppa dem om det går för långt. Ja. så att men i jakten på klick så lyckades de ju i alla fall. Ah, jättebra. Fick de, undrar hur nöjda de var på kvällen där. Så bara, yes! Mm. Fick vi
17 000 likes på den. Mm. Perfekt storlek på drev för att på sikt så kommer plus på det. Ja, och så får de lägga undan lite pengar till... Det är inte så här, om man har sitter i en bostadsrättsförening så måste man ju spara pengar till en yttre fond. Alltså du vet så här, för att när saker måste göras om. De lägger alltid någon psykfond. Mm. Alltså vet så här, framöver. Så för att det är sina kids som måste börja få den här hjälpen. Har vi avgiftsnamnet också? Den yttre psykfonden. Ja, den yttre psykfonden. Den behöver fyllas upp igen. Ja, den måste de ösa på. Ja, för... du... Jag märkte med, om vi börjar med Vänsterpartiet. De visste väl om att de var myggade? Jag tänker det alltid på det. Vilka? Vänsterpartiet. Ja, de visste om att det var myggade. Men jag tror att där nu går ni på Robinson. Folk säger ju alltid efter en dag. Men glömde kameran direkt. Det tycker jag. Jag har varit myggad så kort tid. Påminns allt om det. Det är nog jag som har fel. Mm. För här tänker jag att vi sitter och... Jag tänker lite på vad jag säger. Ja, du tänker på vad du säger här. Har ändå, jag vet väl om... Jag tror det ändå. Ja, det gör man ju. Ja, lite gör man. Håller igen lite. Ja, men jag kan säga att jag håller igen mycket. Jag hade blivit avmyggad efter en minut när jag hade kört full on David Fjäll. Ja, så är det. Det hade varit stökigt. Mm. Men du... 200 miljoner euro per år. Det är nästan 200 000 om dagen. Det är så mycket Cristiano Ronaldo kommer tjäna för att spela fotboll. 200 000? Kronor. Om dagen? Han tjänar ju mer än så. Euro om dagen, mer. Ja, euro om dagen. Ja, där har vi det. Det är väl helt okej. Det är 2 miljoner om dagen. Ja, precis. Det är bra. Ja, 1,97 pund per sekund. Ja, mm. Det är helt sjukt. Ja. Men det är ju också samtidigt slutet på karriären, får man säga. Mm. Han väljer ju att ta det här steget, för det är klart att det hade kunnat finnas intresse i Europa om han är beredd att gå ner i lön och anpassa sig. Men det vägrar han ju att göra, och då blir det Saudi och smutsen och slutet på en karriär. Ja, men okej, smutsen här. Ja, nu har jag en konstig grej. Alla vi som följer modern fotboll, vi har ett jävla problem nu med att förhålla oss framöver. Vad drar alla lag... Men det här är ju sportsligt smuts då. Alltså, vad pengar kommer från, men han är borta från bra. Den scenen. Ja, okej, då kör det. Bra. Okej. Den är jag noga med. Ja, absolut, bra. Men det är ju som att gå till Newcastle egentligen. Ja, men det är ju... Alltså det sportsliga... Bra, liksom. Bra, då har vi löst det. Så slipper jag gå igång där. Nej, men så är det. Det är ju det man reagerar på. Att han är ju det här är Mr. Champions League. Jag trodde han skulle fortsätta. Ja, det var exakt. Det är det. Jag blir lite besviken. Jag blir lite besviken på det. Men å andra sidan, så jävla mycket pengar det handlar om. Jaha, alltså, man tänker så här, det går faktiskt inte att säga det där. Han har ju så mycket. Utan, ja, men, han räddar ju 10 generationer. Ja, men, det är det jag menar. Fatta hur många generationer människor, liksom bara rakt nedstigande led från honom, så kommer leva som kommer att vara bra för att han flyttar dit. Ja, dels det, och sen är ju alltså, hela pengar... Kontraktskrivandet är ju väldigt mycket av en, ursäkta uttrycket, kukmätning. Mm. Det har man ju förstått, att de vill ju känna mest i laget. Ja. För att det signalerar att... Jag är Messi. Ja, precis. Jag värderas högre. Och nu kan han inte konkurrera sportsligt mot Mbappé, men han kan skriva ett fetare kontrakt. Ja. Så att jag blir inte förvånad. Det är inte högre tankar om. Nej, så är det ju. Nej, men det har du verkligen en poäng. Och det är, alltså Messi, nu pratar jag om, det är ett coolare klubbval, men jag vet inte om Ronaldo kan ta steget till USA. Det är olika... Nej, han kan, jag tror inte han kan. Nej, men det är ändå varit snack, jag vet. Men ligger inte den där våldtäktsanklagelserna kvar där borta som jag inte det, han kan. Men sen har det ändå funnits rykten om MLS. Men Messi då sägs ju gå till Inter Miami, alltså Beckhams klubb nere i Florida. Det är ju ett alltså rent så här. Nej, sportsligt är ju inte ett bättre steg, för MLS är ju dött också. Det är ändå ett mer rimligt land, säger jag. Mm. Ja, men det hade varit liksom... Det jag blir lite besviken på med de här spelarna... Nu kan jag någonstans förstå att... Att Piers Morgan har ju dementerat det här också. Det gjorde han igår. Ja, det här stämmer inte. Ja, men han lyssnar inte på. Det är en jävla fjant. Det får du nog göra när det kommer till Ronaldo-frågor. Nej, hellre leva i ovisshet och ovetande än att lyssna på honom. Okay. Han är så hårt blockad nu efter senaste dagarnas twittrande. Och jag satt och blev liksom upprörd över hans idé. Just klart. Mm.
Innan han då blockade mig. Då har du blockat Piers Morgan, Martin Åslund och Bosse Andersson. Nej. Inte? Nej, Bosse är inte blockad än. Nej, inte ännu. Nej, de andra två. Nej, och inte Martin. På nästa klocka ryker Bosse. Nästa klocka ryker Bosse. Martin kommer aldrig bli blockad. Piers Morgan blev ju hårt blockad. Ja. Nej, men det jag skulle säga är att jag tycker det är lite tråkigt att de gör de här valen. Jag tycker Messis eventuella val till USA är tråkigt. Jag tycker det här är sjukt tråkigt. Jag kan förstå att de jagar pengarna. Men att de inte liksom går efter upplevelsen. Jag tycker Daniele De Rossi till exempel, som spelade hela sitt liv i Roma, men så gick han därifrån, så gick han till Boca Juniors. Alltså det skulle vara så coolt om de gick till en så här klassisk cool klubb i ett coolt land för att göra sin grej. För de kommer hålla i den ligan också. Att de tänker lite grann mer på att så här, ja, men de gick till Boca Juniors. Det var där de avslutade karriären. Fy fan vad coolt att han gick dit. Mm. Istället för det blev Saudi. Mm. Alltså det är så enkelt, det är så gjort, det är så... Säg fler förutom, för den Juniors är ju fincoolt. Ja, men jag tycker gå till brasilianska ligan. Alltså gör Brasilien, gör Flamengo, gör Corinthians. Alltså vet så här... Kom till Norden. Avsluta Gnaget. Ja, men att... Ja. Eller att... Ja, men... Något sånt som sticker ut. Att Messi kanske drar hem och kör Neville's Old Boys. Eller någonting så här, något... Bara för det är fortfarande en stor scen och de kommer kunna tjäna bra pengar på det. De kommer få all den fotbollsutmaningen, men ett lite coolare legacy. Alltså lite coolare slut. Det på sin... skiter de i. Alltså, han är ju... Ja, men det är det som är så tråkigt. Jag fattar det. Men det är så gjort att göra den här, nu drar vi till Qatar. Och gör... på tal om legacy, du säger att han har, alltså Ronaldo har hypotetiskt möjlighet att gå till Europa om man väljer att gå ner i lön och sånt där. Där kan han ju pajas ett legacy. Om man går till Everton och inte gör succé, då blir det, då pajar han karriären ännu mer. Mm. Då gör jag känslan i United på slutet att nu håller du bara på att bränna ditt eget legacy. Jag tror att han, alltså, ur varumärkssynpunkt, så gör han det bättre. Att vara jag tror inte han tänker så. Jag tror att han tänker att han har mer att ge i en annan klubb, men de här pengarna blir för stora. Mm. Det är ju så. Nej, det går inte att tacka nej till. Hade ni tackat nej till pengasumman och sen så dra ner till Saudi och sätter det där i 2 år? Nej, jag hade gjort det. Jag hade ju inte gjort det utav moraliska skäl. Nej, du har gjort vad som helst. Jag hade ju bort rätt många dollar på det där. Verkligen. Robin, hörs. Ja, verkligen. Vad känner du här? Lägg till. Ta bort lite så drar jag. Ta bort lite så drar jag. Så där mycket. En dans i november då. En jävla ålänning som fyller år. Fy fan. Det är bara sticka ner. Sol och mat på flyget. Det åker gratis. I den ligan kanske man kan göra mål också. Ja, vad trevligt. Det var kul. Det var länge sedan. Eller som min favorit är annars, eller som också var väldigt frustrerande, det var ju Chelsea skulle ju värva in allt och alla. Så här är ganska länge sedan. Värva in en holländare som heter Winston Bogaard. Från Barcelona. Ansågs ju vara svinbra mittback liksom så här. Han är fortfarande på lönelistan, är inte det? Antagligen. Gör inte en match typ. Och sen vägrar att ta säljet, utan han säger så här: jag trivs i London, det är en svinmäktig stad, jag sitter med 100 000 pund i veckan och ni kan inte köpa ut mig. Nej. Och de testar med allt. Du får inte träna med A-laget. Han bara, jag gör absolut ingenting. Ja, du måste träna med juniorerna. Han bara, ja, men de är rätt trevliga. Liksom. Så det är inga konstigheter. Sköna träningar. Alltså, vet, bara längre och längre ner. Och han sitter ut, jag tror att 4 år, 3 år. Sitter ut hela kontraktet. Och hör hur bra som helst. Ja, respekt för det ändå. Mm. Alltså när man drar det till sin spets att säga... Ni har köpt mig. Ja, ja. Det är socialt Saudi. Alltså om Saudi är moraliska Saudi, så är ju att vänta ut ett kontrakt ett socialt Saudi. Ja, det är verkligen inte ingen ser det i ögonen. Nej. Men du har ändå pengar. Ja, exakt. Det är jobbigt läge då. Man vet ju själv. Kliva in här på Dove, ingen kollar på dig. Exakt. Ja, exakt. Liksom. Men tänk dig så här. Får inte sitta i studion här, Jesper. Du ska sitta på muggen. Ja. Nej, jag får sitta bredvid här hos damerna. Men tänk bara hela grejen. För att komma till en så här träningsanläggning, det är ju hundratals med människor. Ja. Alla vet att du är bara där och krämar in pengar. Och liksom så här, vakterna, tjena, vet morgonen. De bara, där är den jävla idioten. De ger väl high five. Nej, jag tror inte, efter ett tag måste de också bli såhär. De är också supportrar, de stör sig och läser forum. Han vägrar. Ja. Och du vet såhär, varje fönster kom det dels klubbar som var ute efter honom. Mm. Och sen så att Chelsea ville göra sig av med honom. Så det var ju så här: nu kom fönster när vi blir av med fanskapet. Nope. Moraliskt Saudi eller socialt Saudi, vad väljer ni? 1 miljon om dagen i 2 år.
Nej, men i London... Alltså, ja, det är klart man har bott i London och fått dem. Alltså hellre bågar än... Okay. Ja, det är absolut. Ja, ja. Även om, men om pengarna hade varit i relation som det är nu, ja, då hade jag nog tagit miljarderna. Ja, det hade jag. Ja, du menar så, ja. Det hade jag ju. Ja. Och egentligen för att jag är helt emot att göra det, men jag tänker bara på mina kids. Så är det. Årets pappa. I år igen. Ja, i år igen. Det kommer inte bli. Nej, det kommer inte bli. Men jag jobbar på det. Ja, visst. All right, så här är det. Fan, jag har ingen klocka på mig idag. Vad jobbigt det är. Vad är klockan? Åtta. Den är åtta nu. All right. Då är det så här att vi ska få... kallas det Bird på slutet? Eller? Le Big Bird. Det är ett superhäftigt band. Otroligt, ja. Eller hur? Ska bli kul det här. Jocke Åhlund som en gång var med i Teddy Bear i Stockholm, där Patrik von Arve som var med här också var med ju. Har ett band tillsammans med basisten Frans Johansson som var med i Fireside back in the days. Som också var svinstora. Och de höll på att konkurrera om liksom, folks uppmärksamhet på olika håll. Och nu har de slagit sina påsar ihop och blivit hur coola som helst. Och de kommer hit. Alldeles strax. Också fotbollsfeber. Höj tempen ytterligare. Spela på VM hos ATG. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon 6 december. Finlands självständighet. Betyder Finland någonting för dig, Robin? För mig är de ett systembolag. Ja. Som jag åker till ibland. Ja, du tar båten till Åland? Mm, precis, det ligger nära landet. Alltså båten då. Det är Åland jag åker till. Mm, för det är inte samma sak, tror jag. Tror att ålänningar blir här. Jag boxar också in Åland. Han kokar internt. In en bords. Men bara 1000 sjöar, det är ju miljoner. Jag vet. Finland betyder ingenting för mig. Det är väl kul att de kan fira någonting under dagen. Men annars, boxa in skiten bakom muren som ska upp sen. Det är bra idé. Ja, härligt. Jocke Åhlund, Frans Johansson, välkomna hit båda två. Tack så mycket. Först bara, som vi ställer till alla, hur är er relation till fotboll? Ska vi börja där? Visst är det Skellefteå eller Luleå? Luleå från början. Ja, Lira Luleå finns ju där uppe. Lira LSK. Ja. Just det. Ja, de mötte jag mycket när jag var liten. Du gjorde det? Ja. Du ser, du har spelat fotboll. Ja, jag spelar fotboll. Till jag var 14. Tills det blev utomhus. Utomhus, springa på vintern utomhus. Då var jag. Det var lite för kallt då. Ja. Ja, jag fattar. Vilken position spelar du på? Högerback. Högerback, all right. Jag ska inte kommentera den positionen ytterligare. Men jag är inte förvånad att sluta spela fotboll. Nej. Är det där man lägger bottenskrapet där? Ja, det är verkligen det. För så här är det, Jocke, att om du är vänsterfotad och ganska begränsad, då kan du alltid få vänsterbacken. Så här, den har du liksom så. Du är alltid garanterad plats. Men sen är det ju de allra flesta är ju högerfotare. Och när man typ har placerat ut alla viktiga positioner centralt i banan. Mm. Och så börjar man ställa honom så han är ju minst skadad. Exakt, det blir högerbacken. Det är där han är. Och sen men tror du, är inte så här i modern, tuff, häftig fotboll, är inte det så här, backarna kan man göra mål ibland och sånt. Jo, men det har ju blivit en annan roll än när du spelade. Ja, lite. Där var det lite mer, håll det här nere. Och ja, går inte för, se till att inte sabba offside-fällan bara. Nej, jag kommer ihåg det där. Fan, bara tjonga upp bollen. Ja, där har vi högerbacksnacket. Tjonga upp den, eller hur? Ja. Sparka långt. Vad är din relation till fotboll, Jocke? Det är att jag hör Frans snacka om det ibland. Annars är det helt liksom så. Nej, men jag vet inte. Jag gillar fotboll, det gör jag. Men jag är typ så här, ungefär som
Man kan lika mycket fotboll som din farmor kanske kan. Ja, precis. Hon, kan... hon kanske kan skitmycket. Ja, jag vill inte dissa henne. Det kanske var taskigt. Ja, nej, hon är... ja, men jag vet att det är VM pågår. Jag vet att VM pågår nu. Patrik Arve. Mm. Vem kan mest? Han är, alltså, han är, jag är lite bättre på fotboll än han. På att spela. Ja, jag fattar. Det tror jag också. Ja. Jag springer men, cirklar runt honom i alla fall. Där är ni ju, okej, då fattar jag nivån på det hela. Ja, men han var här eller? Ja, han var här. Okej, okay, ja, men då kan inte jag göra bort mig. Nej, ingen kan göra bort detta. Ja, men så kan det inte bli. Vi tog in honom tidigt så att alla ska känna sig bekväma. Ja. Så att det var liksom, bottenplattan läggs. Bra strategi. Ja, det är ju på tävlingen går aldrig i final. Ja, det verkar det. Men du Frans, det verkar då som att du följer lite fotboll också. Jag följer fotboll, ja. Vilka lag hejar du på? AIK och Sampdoria. Fina val. Ska vi bara landa in i Sampdoria? Är det tidigt 90-tals med Mancini, Vialli och alla dem? Ja. Det kan vara den finaste upplagan utan något lag någonsin, ska jag säga. Ja, jag tror det. Otroligt. Ja. Bra valningsskott. Ja. Ja, Mancini tänker du på, eller? Ja, är det fantastiskt. Kommer du ihåg det här? Någonting, ja, men snyggare tröjor går väl inte att hitta nästan. Och bättre hemmarena. Hur ser de ut, de tröjorna? De är blåa. Ja. Jag tror att Victor kommer lägga upp en tröja här alldeles strax. Cykeltröjor. Ja, men de är blåa och så är det vit och rött på. Och det är ju en klubb som är sammanslagen av Sampiero Darinese och Andrea Doria en gång i tiden som blev Sampdoria. Så att, fina grejer. Men jag tänker så här, Fireside kommer jag ihåg var ju svinstora. Ja. Och Teddy Bears och det du har på med var svinstora. Men visst var ni stora nästan samtidigt, eller hur? Ja, ungefär. Eller vi kanske var lite före, sen tog ni efter. När vi började gå ner så och kom ni upp. Ja, när ni var så mega, mega stora. Ja. Men gick ni redan på den tiden och sneglade mot varandra att de här, vi skulle nog vilja samarbeta? För jag känner att ni kanske var lite mer svåra på den tiden. Ja, men vi kände varandra. Alltså, jag gjorde en video till Fireside skittidigt. Just det, Och det gjorde jag väl i och för sig också därför att vi redan var polare. Typ. Alltså, vi kände varandra. Typ från början nästan. Man spelade på samma festivaler, man liksom hängde på samma ställen i Stockholm och sådär. Så vi kände ju allt, vi har ju känt varandra länge innan vi började vårt band som vi har tillsammans nu. Och vad var det som gjorde att ni klickade då? Nej, vi gillar varandra privat, alltså som personer, och sen så gillar vi musik på samma sätt och kanske vi gillar inte exakt samma saker musikaliskt, men det är liksom tillräckligt många beröringspunkter och så att det blir liksom kul. Saknar ni själva, om man går tillbaka till den här när ni var sjukt stora båda, ni visste bort i Asien, ni var Japan och sånt där. Ja, vi har varit i Japan, men vi var inte stora. De här var ju större, tror jag. Där. Eller kanske inte Teddy Bears var så mycket utomlands. Teddy Bears har aldrig varit i Japan, men däremot var vi där med Caesar som spelade ganska mycket. Så stora festivaler och grejer. Är det som så här fotbollsstadion som är liksom med Oasis och sånt shit. Ja, men jag tänkte nästan komma till det, för att ni har ju liksom gjort med stora, alltså ungefär som fotbollsspelare går ut och får den här kicken med stor publik och alltihopa. Är det någonting som ni saknade när, under den perioden när ni kanske inte var ute och turnera runt er? Aha, match, att spela framför matchspelningen. Ja, så gå ut på den här, Jo, det är kul, men det är kul med framgång. Nej, det är inte det. Det är inte att jag blir blasé. Men jag kanske har lite andra grejer som jag värdesätter mer än just... det är så klart. Det låter lite surt så här. Men typ, man är lite mer smalt band. Men jag vet inte. Jag är nog mer intresserad av att typ göra någon musik som jag tycker är svinbra nu. Sen om... Folk gillar ju Biba Doobie också liksom. Teddy Bears när det var så här hittar på hittar. Hade du inte samma då att göra? Nej, men det var kul. Det var jävligt kul för att man det var ju så här wow, det är så här, du fick framgång typ. Succé typ. Det är alltid roligt. Så man känns som en loser hela livet, så är man plötsligt på vinnande laget liksom så här, som alla tycker är bra. Men samtidigt är det ju också någonting med så här, en miljard flugor kan inte ha fel. Nej, jag satt där. Hur är det i vuxen ålder? För jag tänker om man är ung och startar ett band, då sker allt naturligt. Man kanske inte har någon långsiktig plan, eller man har inte det i ung ålder på samma sätt. I vuxen ålder slår ihop påsar ihop. Det måste vara mycket större så här. Tvekade ni länge? Förstår du frågan? Ja, men grejen är, när man är 20, då har man ingenting annat än tid i livet. Alltså, man har så jävla mycket tid att slösa bort och lägga på olika saker. Det känns helt sjukt. Alltså,
jag vet inte vad, bara alltid ta vägen. Utan nu när man är vuxen, nu får man verkligen göra ett så här supermedvetet val att så här, jag vill välja att lägga tid på det här. Mm. Liksom. Så det är egentligen på ett sätt mycket större uppoffring att liksom ha ett band och göra allt som krävs. Speciellt när det inte är ens yrke. Liksom. Det här bandet är inte vårt yrke. Även om jag jobbar med musik liksom fulltid, så har jag ändå liksom andra. Så det här är något som jag lägger typ min fritid på, om man ska säga nästan. Jag menar, visst, vi drar in en del pengar, men det är inte så att vi lever på att ha det här bandet. Liksom. Så då får man verkligen välja att dedikera den tiden åt det här. Liksom. Vad valde ni då bort, gäller det att man tycker att det är kul. Vad valde ni bort? Är det ingen, har ni inte hund? Eller? Familjen väljer vi bort. Ja, barnen. Ja, men du slipper åka på de här träningarna och skit och sådär. Det är ju drömmen. Jag måste bort lira musik nu. Måste jobba. Exakt. Men riskar ni någonting med tanke på det liksom ryktet, alltså så här, ni är stora i liksom egen gärning innan ni står era påsar ihop? Ja, vi har allt att förlora bara. Ja, men känner man det lite grann? Nej, vi har faktiskt inte tänkt på det, men nu när du säger så har du rätt. Vi borde ha tänkt på det. Ja, eller hur? Men det är ändå så här mäktiga, liksom så här, man tänker så här, shit, det är Jocke Åhlund, det här är den listan här. Och så börjar man säga, shit, vad Fires of France, så här är stort. Liksom så här. Och sen så ska de få ihop det här. Alltså, jag blev nästan lite stressad över hela. Det är ganska olikt. Nej, men tänk så här, fan, kolla, PSG varvar ihop massa stjärnor. Mm. Då får alla förvänta sig nu, det här, nu ska det bli Champions League. Ja, men det är bli, lite så. Alltså 1% ska bli 3. Mm. Vet, när folk skriver att det här är en supergrupp och sånt. Ja, det är mer Championship än Premier League. Känner ni ju då? Men ni fattar inte att det är supergrupp. Är det ändå så här, ja. Det är verkligen en supergrupp i en loserliga i så fall alltså. Det är inte direkt som så här Phil Collins gör ett band med Noel Gallagher. Alltså det är ju ändå två halv okända losers från något svenska band liksom. Nej. Nah, det ska jag inte säga. Alltså Jocke, du har ju ändå en fotbollskoppling utan att veta om det. Mm. Eller hur? Det känner väl jag till. Kanske vet också. Ja, kör. Vad nej, men tror fotbollskoppling, va? Inte vet jag. Att jag var bänkvärmare i bakom Mosten Bellevue. Just. Vad är den tänkt på? Varit, men bänk. Jävla research. Ja, den har varit jävla. Det är inte om dig själv, men vi var bänk. Ja, Frans fick ju spela högerback. Jag fick inte ens det. Nej. Nej, men alltså det är ju både Teddy Bears och Caesar har ju låtar som spelas för grant inom fotbollsvärlden. Ja, just det. Det är ju ganska så. Cobra Style. Ja. 2006 var den stor inom fotbollsvärlden. Alltså det är fotbolls-VM där. Så snörde. Jag kommer ihåg att jag kollade på derby med min son och hans polare Benjamin. Mm. Då körde de Cobra Style lilla matchen med AIK och Hammarby på Råsunda. Ja, den har snörde. Way back. Det var ju ett mäktigt ögonblick. Kändes ju kaxten då. So, Jerk It Out. Ja. Går ju i fotbolls-tv-spelet där. Ja, FIFA 04. Mm. Liksom, finns det någon stolthet runt det? Att det, liksom, att det ja, nej, men det är skitkul ju, såklart. Det är ju grymt att ens musik hörs av folk. Det är lite förbannelse när det gäller sånt där, tycker jag mig har förstått, att om man har ambitionen att göra en fotbollslåt så blir det katastrof. Medan om till exempel, vi har en singel med We Will Rock You och We Are The Champions. Det var liksom AB-sida på en singel. Mm. Och han, för det märker jag, hade noll intresse av sport överhuvudtaget. Ah. För att det kan bli en sportlåt. Men ville de göra en fotbollslåt? Var det ambitionen? Nej. Noll. Det har bara blivit det för att det passar på läktaren. Shit, vad sjukt. Det är de två på A och B-sidan på singeln. Jävla singel. Det är starkt jobbat. Men det är likadant här, vad heter det, White Stripes, Seven Nations Army. Som, den är blivit helt kapad utav. Den är helt sjuk. Ja, det sjunger de på läktaren. Ja. Alltså, så här på. Hives är med också. Hives har någon, Juventus kör ju Hives. Vilken Hives-låt? Come on, den här. Ja, come on. Ja, den är också bra. Ja. Pepplåt. Och något udda då. Ajax, de kör ju Three Little Birds med Bob Marley. Så hur går det an? Den är inte så ösig. Den är så här. Baby, don't you worry. Den kan man höra. Ja. Så blir det allsångs. Hela kortsidan står. Det är ganska fint ändå. Och så tog de dit Bobby Marleys son, Ziggy Marley.
och stod och sjöng då med klack. Det var liksom mäktigt så. Men det har inte blivit en fotbollslåt på det sättet som... Man gillar ju när saker blir så här när det integreras på något sånt där. Typ Ebbotstor sjunger med guys och sånt. Jag tycker det är fint. Ja. Jag gillar det. Om det inte vore, om det inte vore för guys just. Det är skit i det. Alltså, jag hänger på guys. Men liksom, jag fattar vad du menar. Det är fint när folk peppar sitt lag. Jo, men 100%. Vad heter det? Red Hot Chili Peppers trummisen, vad heter han? Chad Smith. Jag såg han hade liksom, du vet när de gör så här, de spelar nationalsången alltid så här. Han hade lirat nationalsången fast på trummor så här, du vet. Det är fan, jag älskar sånt. Det är kul alltså. Men skulle ni tacka ja om ni fick, för det görs ju officiella och inofficiella mästerskapslåtar. Nu gick Sverige inte dit, men det är EM om 1,5 år. Sara Larsson körde med David Guetta. Ja, det var det 2016, eller hur? Precis. Och då är det en ohelig allians. E-Type gjorde den 2000, det var ju Campione. Det var ju också den officiella för mästerskapet. Men Sverige gör ju också en egen. Skulle ni tacka ja? Man kan ju garva hur mycket man vill åt det där. Och jag gör det. Men... Skulle de fråga skulle säga nej, men ändå. Jag kan ju den där jävla Campione. Jag kan sjunga den. Om andan skulle falla på. Vilket den aldrig gör. Testa. Men om jag ändå sjunger. Man sitter där och garvar. Och så kan man ändå den låten. Så på något sätt har ändå skiten funkat. Ja. Och till och med när vi gräver guld och i USA och allt det där. H-O-C-K-O. De är så jävla hjärndöda. Men ändå kan man dem. Såg du nu att du firade ju Hockeyförbundet var 100 år eller lite där. Då drog du upp den här stackars Håkan Södergren som sjunger den igen. Det har inte blivit bättre kan jag säga. Det var inte Janne Karlsson med den, Loffe Karlsson. Jo, det tror jag. Jag får med minst ändå såhär på näthinnan liksom bak i hjärnan att Loffe Karlsson med såhär hockeyutrustning såhär kan knappt stå på skridskorna. Det är ju någon video som han har gjort liksom. Det finns många som har varit med. Men just förr i tiden så var det också mer kampsånger. Kommer du ihåg liksom så här att innan Danmark åkte till VM 86 var det inte då de började sjunga? Och då ser man liksom laget stå inne i studion. Ja, Preben Elken med Simpa. Så jävla bra. Den är jävligt bra. Vi gjorde ju t-shirt med honom. Ja. Just det. Vi hade spelning i Danmark. Då gjorde vi t-shirt med Preben. Han stod så här på t-shirt och stod Les Big Bird. Preben stod med sin garba. Det är så jävla bra. Det var liksom ingen hit. Danskarna köpte inte den. Vi trodde att de skulle sälja ut direkt. De trodde väl att vi drev liksom. Nej, jag vet inte vad det var konstigt. Man röker innan match, det är konstigt. Men han blev intervjuad det är ju faktiskt, det finns ju en... Han sitter väl på typ i halvlek. Ja, det är som grejen. 85 där när de vinner med Verona. Så är det så här, in i omklädningsrummet och filmar i paus. Det tar den sista och så skickar vi den. Så börjar han ta intervjun och sen så spela. Det är ändå peak fotboll. Ja, det är verkligen det. Alltså, det blir ju inte bättre än det då. Eller där, på den tiden. Det är fortfarande, det är bara lite nedkystat nu. Att de röker ju duschen fortfarande, men om ni kommer på bild så får de böter. Ja. Alltså det handlar bara om att det ser illa ut för kidsen. Men hur många röker nu, typ? Han är koll på sånt där. Röker. Alltså, det är det som gör det. Braj gills inte. Nej, precis. Okej, det var det. Tyvärr. nej, men jag tror att det var fler för något år sedan. Alltså den här yngre som kommer upp, de är liksom maskiner. Ja, just det går inte. Ja, men det är det jag tänker också, att det är så jävla hårt nu. Men det är förvånansvärt många ändå, trots det som gör det. Det finns också hot som vissa fotografer får utav spelare. Om du lägger ut den här bilden eller vilken tidning det blir så kommer vi bojkotta den. Så då vågar de inte lägga ut bilden med cigaretter på för de vill ha intervjuer med spelarna. Och jag vet ju att när de fotar man en professionell spelare nu så som käkar middag, då plockar den först bort flaskorna. Aha. Alltså det är mycket sånt också. Det kanske, de har whitewashat allt. Ja, de får inte göra någonting för det. Ja, men egentligen sus och rök så helt obedaktigt. Knark alltså innan femrätten. Fan vad mäktigt. Lite mer än 40. Blås bort allt kort. Inga sidlinjer kvar. Den målgesten utav Robert Fowler är bland de roligaste. När han blev anklagad för att... Snacka om gränslösa. Han tror att det ska flyga också. Att han ska bara, yeah! Alla bara, vad gör han där nere på straffrådslinjen? Vad håller han på med där nere? Han blev legendarisk i för sig. Jag som inte kan så mycket fotboll kommer inte ihåg honom av någon annan anledning. Om ni säger inom sport så brukar man säga att man har förebilder och spelare pratar. Vilka var era musikaliska förebilder?
Från, när man var jätteliten eller? Ja, började där och sen även nu kanske när du blivit äldre var och är medelålders. Mycket hårdrock när jag var liten. Vad sa du? Mycket hårdrock när jag var liten. Ja, i och för sig, du är från Norrland. Ja. Mm. Ja, samma för mig. Typ i sånt södra förorten i Stockholm. Jag lyssnade bara typ såhär Motley Crue och... Ja, du var inne på den. Inte ingen utav in på svängen då på Nej. Inte så mycket. Det var liksom lite... Det var ju rivalitet. Var du syntare eller? Men såhär i efterhand så framstår ju syntarna som fett mycket coolare. Ja. Men då tyckte man det var bara töntigt. Jag älskar Kraftwerk och sånt. Mm. Så hårdrocken är svårare att förklara nu. Ja, och ni var så jävla deppiga och hårda. Och, men då, ni var ju, tyckte vi då. Ni var lite udda, ni som var på den sidan. Okay, ja. Men det är så här white trash musik här typ verkligen. Ja, det, det var väl det vi försökte alltså, komma till. Ja. Så att det var där. Det vill du svara. Men det är ju, jag vet inte. Jag... lyssnar ju fortfarande ibland. Jag kan bli glad om jag hör såhär hårdrockslåt fortfarande. Men sen blir det punk mycket, och hardcore. Ja, punk, och så. Jag har lyssnat på punk typ samtidigt. Ja, det också. Och lite såhär Run DMC lyssnar på. Och Sex Pistols och Iron Maiden. Ja. Det är så typisk blandning när man, är, man letar liksom. Ja. Man har hållit på och gräver sig fram i liksom, musik. Och vad landar ni nu då när ni liksom går ihop? Och, liksom, hur synkar ni... era olika exakt liksom... samma lyssnar vi på. Running Sea, Iron Maiden och Sex Pistols. Nej, men både jag och Frans Syser var värsta liksom, bara gräver hela tiden och letar efter plöjer och letar efter vaskar efter nya guldkorn. Menar du det alltså? För det, ja, 100%. Om man sysslar med sin hobby, nu beskrev du ju själv att det fortfarande är en hobby, men jag tycker alltid att det finns en nackdel i att nackdelen är att det slutar vara en hobby och börjar vara ett jobb. Mm. Att magin kan tendera att försvinna. Att det kanske det är klart att man är inte barn längre, så det är inte samma julaftonskick. Men är det lika magiskt med musik som det var när man var 14? Jag vet inte om det är lika magiskt. Men jag är ju så, jag är superintresserad. Alltså varje, ungefär som ni så här, plöjer, bloggar och inte vet jag, liksom efter fotbollsnyheter och vad nu är. Liksom, så gör jag med musik, alltså fortfarande. Men sen är det så här, man var lite, kunde man få en fet. Alltså det kunde vara typ transcendental upplevelse typ att sätta på ett album med hörlurar. Mm. Och det är lite grann som den där, man letar efter den första kicken fortfarande. Det händer inte så ofta nu för tiden. Nej, att man bara, wow, du vet såhär, åker till en annan planet när man hör på en platta. Har det hänt i vuxna ålder ändå? Jag tror fan inte, jag kan inte minnas. Men det är sådana plattor som jag inte ens tycker är bra nu. Mm. Såhär Rush, Power Windows, en platta som var såhär en kanadensisk progressiv rocktrio. Det är ganska dålig, liksom, men det är lite såhär, det nosar lite in i hårdrocksfären. Och de här började vara ganska tidigt med att använda syntar och sånt där i hårdrock. Och det var liksom den ljudbilden, jag kunde inte förklara vad det var för någonting. Jag satte på mig lurar och bara, nej det här är helt, jag bara tappade andan liksom. Det är ju skitdåligt här. Men liksom, men där, då fick jag verkligen en sån. Och nu kan det vara så här, jag sätter på det bästa, jag har hört, bästa platta jag hört det året. Jag får inte den kicken ändå. Men det är ju inte att jag är mindre intresserad. Alltså jag är fortfarande lika, bara gräver och letar och skitsugen på att liksom lära mig. Och man, ju mer man lär sig, desto mer fattar man hur lite man vet. Ja, just det. Men om man musik, är... både att utöva och men liksom... samtidigt hade man mer tid då, när man var liten. Då hade du en skiva du kunde köpa i månaden. Ja, för månadspengar. Och sen gav man den en lärare. Den blev ju tvungen att bli bra, liksom. Man lyssnade in, man lyssnade in. Om igen. Till slut bara, börjar bli bra. Nu är det ju Spotify 10 sekunder, så byter du. Det så påverkas snabbt. Det hur man gör en platta? Jag tänker så här, förr när man släppte så visste man, när ni släppte era Back in Days och så fick jag tag på en platta, då lyssnade man ju på A-sidan hela, och så vände jag på det och så. Och då har ni också tänkt ut i den här ordningen antagligen, så blir bra flöde sett i en LP och så. Tänker man annorlunda idag i och med att det är en annan som konsumtion utav musik är så annorlunda. Det gör man säkert på något sätt. Men jag tror inte vi är nog ganska ovanligt lite påverkade av det. För att, jag kommer ihåg, du och jag satt ju superlänge och liksom, så här, vi hade liksom lite fler låtar än vad som fick plats på en platta. Vi liksom valde bort låtar. Vi var supernoga med liksom hur låtordningen skulle vara. Det skulle bli ett bra flöde. Liksom på, då såg vi liksom verkligen på det här som ett konstverk, ett album. Mm. Liksom. Inte så här en singel, utan så det så tänker vi fortfarande, men det är ju säkert jävligt baklänges att tänka så. Men jag har också noterat att jag såg bara så här, att det är förvånansvärt många som faktiskt lyssnar på album idag, även fast det är digitalt. Alltså, det är samma grej, att de lyssnar man på. Man lyssnar ja, och jag trodde att det var typ bara jag. Men nu har det varit fel ordningen, det måste komma i den ordningen om man sitter på en skiva. Men kanske blir det lite backlash också, typ att folk är lite trötta på det där snabba, hafsiga, liksom, att man kanske vill ha lite mera...
fullkorns upplevelse liksom, lyssna på en... För det är liksom meditativt på samma sätt som jag kan emellanåt slänga mig ner och kolla på en fotbollsmatch som jag egentligen inte bryr mig så mycket om. Men det finns någonting att bara kasta ner och kolla på. En match som redan har utspelat sig för 10 år sedan? Nej. Gör man inte det? Nej. Inte ens någon sån här klassisk? Nej. Ja, kanske någon. Det har hört andra som gör däremot. Nej, de har ju sett så många gånger nu. Men det är lite men du har ju alltså kollat tillbaka. Verkligen. Men tänker jag liksom, de gånger man, när man hänger sig till att sätta sig och lyssna på ett helt album, det tycker jag är samma meditativa effekt. För då vet man så här, nu sätter jag på musik och nu ska jag lyssna på musik. Uh-huh. Och jag ska göra det tills det här albumet är klart. Jävlar, vad härligt det är. När man får, den, eller ta sig den tiden att göra det. Det är som att gå en skogspromenad eller vad fan som helst. Man behöver sånt i det här, när man bara, allting är bara korta klipp hela tiden liksom. Annars känns flöde liksom. Men jag tänker, när man skriver en låt, jag kommer att intervjua Zlatan en gång, att han kan ju, alltså han ser saker framför sig innan det har hänt på fotbollsplanen sådär. Kan man uppleva samma sak om man, när ni, för alla ni har ju skrivit, eller ni har ju skrivit stora hittar. Känner man det redan när den håller på? Att de gångerna man nästan ser hur låten liksom, den skapas nästan av sig själv längre fram. Alltså det... Ni nästan så att ni sitter i baksätet. Låt den skapa sig själv. Så kan det vara, absolut. Och det är ju en jävligt härlig känsla. Det är ju, sen så, just om man säger hit eller inte, det är jävligt svårt. Skitsamma. Det har man hit, sett tusen gånger, men många gånger man känner så här, wow, det här är ju sån hit, eller det är så jävla bra låt. Och sen blir det bara, händer ingenting. Och sen så något annat som man inte alls hade väntat sig. Ta fäste som fan och alla andra gillar det liksom. Och, så här. Och man kanske först efterhand fattar. Men det här är ju liksom. Det här är jävligt bra typ. Man förstår varför folk gillar det och så. Men det är inte alltid man vet det när man är där i ögonblicket. Men just att ibland får man krysta fram saker. Men det är alltid så otroligt. Den feelingen som du beskriver där just. Det händer ju ibland. Att det bara. Det bara föds av sig själv liksom. Och det är ju sjukt härligt. Det känns som att man får en gåva. Mm. Som man bara, channeling. Exakt. Nu måste jag ta hand där. Ja. Men nu har vi droppat HOCK i hockey. Vi är Campione och kanske när vi gräver guld. Vi leker med tanken att ni får er uppdrag nu. Ni får 2 veckor på er. Ta med er när ni har lärt er av de här. Ni får en sportlig framgång. Det behöver ni inte oroa för. Sverige kommer gå till semifinal i EM. Vilka komponenter behöver en låt för att den ska slå på läktarna? FOPPO, fotboll. Fotboll. Ja. Där har vi något igen. Det var han jag hörde först. Gåsut direkt. Ja, den där sitter. Fan, jag hoppas att det går dåligt nästa mästerskap nu. Alltså. För den bara försvinner bort. Nej, men jag skulle nog inte... Det känns lite som att vi skulle inte specialskriva något, tror jag inte. Är det så? Men det skulle vara kul om någon annan vill ta upp någon av våra låtar och göra... Jag tycker inte så... Det jobbiga är en svensk låt, måste man sjunga den på svenska och så måste det vara en svensk text också. Fast det kan ju översättas och fuckas med. Ja, just det. Vi var faktiskt med i... Vi var ju faktiskt... Det var ganska coolt när jag visade dig. Vad var det? BBC... BBC Radio 6 hade med våran låt i förra VM. Va? De fick då alternativa låtar till alla låtar. Alternativa indieband. Sådär, Schweiz fick det bandet. Okay. Då fick vi faktiskt... Vilken låt? Det var från Iran, Irak, Ikea. Jag kommer inte ihåg vilken det var. Jaha. Ganska coolt ändå. Det är ju fan jävligt coolt. Det här är inte trott. Men för att man kan ju ta, jag vet att en av de bästa inmarschlåtarna i Allsvenskan är ju Blåvitts Snart skiner Poseidon. Mm. Och det är en Joel Almen-låt som han bara ändrar text på. Snart skiner Poseidon? Ja. Det heter, vad menas med det? Att det ska regna så han blir blöt och blank? Eller? Alltså, jag har dålig koll på Göteborgs referenser. Mm. Den heter det. Jag tror Poseidon är något konstverk. Staty. Och står högst upp avenyn. Ja, det visste inte jag. Och den här Poseidon är väl antagligen ledsen alltid och snart kommer den vara glad. Okej. Men det är ju en Stockholmskonstnär som har gjort den. Vet du om det är Göteborg eller? Det finns väldigt mycket där nere. Det är Carl Milles eller? Nej, jag vet inte. Om du säger det så stämmer det. Men jag är förvånad att det är en stockholmare som har varit nere. Säg inte det till Göteborg bara. Då kommer och markerat revir. Här har vi en staty. Vi från Stockholm. Bam, vi ställer ner här. Era jävlar. Kan ni kolla upp på stockholmare varenda gång ni går på er så kallade paradgata? Är det enda monumentet i Stockholm? Exakt. Som inte vi ville ha. Vi vill inte ha den här jävla. Bort med skiten.
Där har vi den. Men det jag tänkte komma till är att man har då en grundlåt som man gör. Mm. I din katalog och din katalog, vilken tror du skulle vara mest kompatibel med att göra till fotbollslåt? Ni har ju rätt mycket. Och du får inte ta några av de här FIFA-grejerna som är tagna. Ah, okej. Okay. Ja, men Two Man Gang kan man väl sjunga. Ja. Hur går den? Den går såhär, vårat gäng är bara du och jag. Det är inte dumt. Alla andra kan dra åt helvete. Där kan man ju ändra texten om man är lite kreativ. Och det är väldigt just mycket det. AIK där, första meningarna bara. Alla kan dra åt helvete. Mm. Det är ju våran grej. Nej, just det. Död åt alla. Död åt alla. Ja. Ja, där kan man ju börja skriva om texten där, så är vi hemma. Ja, och har du någon... som du tänkte på. Med Fireside. Mm-hmm. Oj, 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 det blir svårt. Det måste ju vara något som är såhär vokal. Eller någon tydlig melodi. Jag har fan ingen aning. Men alltså, Tumman Gang, den är för konstig också. Den är udda taktart. Man måste räkna sen. Det blir svårt för klacken. Ja. Det är bra om den exploderar på slutet så att det blir såhär. Ja, men den melodin där är ju fast bra. Både och. Tänk dig Malmö säger ju snarare tvärtom. Den är ju liksom väldigt mellow på något sätt. För visst så går den ju upp på slutet lite grann. Men den är ju inte en explosion. Ni måste vara rätt mäktigt med den där återhållna också. Ja, eller hur? Det finns något fint i det. Nej, jag kommer fan inte på någon. Kilotin. Ja, går... Kilotin, men jag kommer inte ihåg när jag kan inte ens sjunga den. Nej, du kan inte ens det som var med i bandet. Nej, då blir det svårt alltså. Då kommer vi fram till det faktiskt inte fotbollskompatibel. Nej, all right, men då vet vi. Ja. Kanske mer hockeykompatibel. Mer hockey. Ja, mer hockey där uppe än vad det är. Men du, kollar ni någonting på VM? Ja, vad var det för match där när vi hade stannat och käkat lunch? Då var det... Ah, det var under helgen när det var 11 matcherna också. Mm, precis. Ja. Fan vad man saknar dem, eller hur? Ja, 11, 14, 16, 20. Drömmen. Ja. Det här VM:et, förlåt att jag säger det, men det är ett fucking skämt ju. Det är värre än någonsin innan. Är det inte det? Vadå? Att det är på vintern. Ja, den är unorthodox. Och grejen är att jag var ju precis som du. Men det hör ju till att det är fascism och allting sånt. Så det är ju liksom... Ja, men det är som du ska. Det är så gamla vanliga tradition sedan Argentina. Ja, visst. Det eller Ryssland. Det gillar man ju lite grann. Att det skaver lite grann på sidan utanför planen. Ja, men det känns ju som en gammal god anda. Men det här med tiden, att det är på vinter, det är sommargrej. Det är det man reagerar på. Ja, det är lackar. Låt mig då presentera en alternativ tanke för dig. Ja. Att på sommaren så vill du liksom kunna dra iväg, göra allt du vet, sådana saker. Du behöver inte känna att du måste sitta hemma eller chatta vid TV. Nej, grejen är att fotbolls-VM fjättrar inte mig. Nej, jag säger inte dig. Nu pratar vi rent generellt. Ja, jag ska ha en medkänsla med andra fotbollsintresserade. Ja. Men så har man vintern. Liksom. Det kommer den här jävla vintertiden. På med långkallingar. Det blir kallt och jävligt och slaskigt och skit. Liksom, så. Livet blir värdelöst. Ja, så har vi en liten ljusglimt. Man sitter ändå inne där och trycker. Ja, men då rullat VM helt plötsligt. Alltså det är ju fantastiskt. Jag ser det var skitmysigt. Man behöver inte ge upp. Det här ska bli en... Ja, man behöver inte ge upp någonting för att kolla på VM. För man har inte gjort det. När ska VM bli... Eller vad menar du? Var ska VM bli nästa gång? Nej, men det är USA. Gulag. USA. Nej. Nej, men det borde vara gulag. Men det är ju samma sak. På vintern. Alaska kommer att ha några matcher antagligen. Nej, jag har ingen aning. USA, Mexiko... De är inte så fascistiska där. Eller är de där? Jo, mot inuiterna har de helt jävla. Det är hon så här... Så är en massa döda inuitarbetare. Exakt. Och så ska de borra massa olja trots att de inte får göra det. Ja. Det är katastrof där. Skitbra ställe av VM på. Och så har de Mexiko, massa drogproblem och skit. Lägg dem i någon jävla område där som är stökigt. Karteller där. Karteller. Jättebra. Kanada har ju hockey också. Det är tråkigt. Vad sa du? Kanada har ju hockeyn också. Så alla är sin skit. Ja, men Kanada har säkert en skit som man kan hitta. De är inte tillräckligt hårda och fascistiska bara. Just det. Inom hockeyn så är de ju dumma i huvudet. Ja, okej. Så att sätta dig i den jävla hockeynäst där de hatar fotboll. Så blir det perfekt. Nej, men där kommer det spelas. Men okej. Jag hörde rykt om en grej som ni kanske kan svara på. Att de skulle sätta på så här AC i alla gathörn i Qatar. Och det är bara... är illasinnade påhitt eller? Har de gjort det på riktigt? Bara för att det skulle vara så varmt. Nej, alltså, men skulle de sätta så aircondition utomhus? Alltså, utomhus, ja. För att kyla ner i stan. Ja, men det är inte det de gör i själva stan, men de jobbar ju hårt på arenorna med AC. För att kyla ner? Ja. Men är det inomhus då? Nej, de är utomhus. De har AC utomhus. Ja, för att de måste få ner liksom... Fan, miljömänniskan. Ja, ja, och dagliga flyg också ner, shuttle traffic ner dit. Så att det är inga konstigheter. Det är peak humanity. Den situationen kom ju när det skulle vara på sommaren. För de fick ju VM.
Och sen så, skulle det vara så. Ja. Men förlåt, ni har ju 50 grader, hur ska ni göra? Men det löser vi har fläktar och grejer. Och sen kom de fram till att de här fläktarna kommer inte räcka. Funka. Så byter de till vintern. Men nu, som du säger, under matchen så är det fortfarande fläktar. För det är fortfarande jättevarmt. Ja, det är så. Så på många arenor är det fläktar. Och man kan se på några, så här, spelarna på, i liksom, minut 14, där, på de arenorna där det inte är fläktar. De är målvakten helt blöta. Ja, men jag såg, det var något lag som hade så här, var det Serbien tror jag? De har röda tröja va? De såg helt dyblöta ut, men jag trodde det var materialet i tröjan. Men de var alltså dyblöta. Ja. De stackarna. Men det roligaste av allt är ju att det också börjat komma upp en kritik nu mot gräsmattorna. Att de är för dåliga. De börjar bli lite som 80-tals i mitten där. Vilket man gillar. Jag har inga problem med det. Men... nej, men då är ju folk upprörda. De har missat. Jag bara, men ni är Katar. Mm, alltså, precis. Det är ett jävla ökenland. Det är liksom, gräs kommer inte naturligt till de här. Nej. Det är klart de fan att de har problem med gräsmattor. De har problem med gay people och gräsmattor. Ja, det är det de har i Katar. Gräs och gay. Det är två gay vi inte gillar här. Och det är vegetation och det är homosexuella. Ja. Mm. Roligt är också han, Infantino, han vaknar upp och känner sig som olika varje dag. Mm. Ja, just det. Han har ett tal där. Ja, exakt. I am disabled. Ja, exakt. Vad kände ni när ni vaknade i morse? När jag vaknade i morse? Känner mig ganska... Jag känner mig så Andrea Gassi typ när han vaknade. Bara måste krypa till duschen och duscha varmt i en timme bara för att kunna röra på lederna. Tennis, så kände jag mig. Är det din grej, tennis eller? Nej, jag gillade den storyn om honom. Bara. Jag kan relata. Gjorde han det? Ja, han var så jävla förstörd liksom, i kroppen. Alltså, han bara vaknade så kröp han liksom, till duschen och så duschade han så skitvarmt och bara... för att liksom kunna bara mjuka upp också, och röra sig. Sen så stod han och matade tennis liksom. Det är som senare. John Barnes som var lagkapten i Liverpool. Mm. För övrigt den första färgade spelaren i klubben. Och hur länge sedan var det? Ja, 80-talet. Hans uppvärmning var ju härligt. Han lade sig i en sån här jacuzzi. Så när laget gick ut och värmde upp. Så var han där och värmde upp i. Okay. Och sen så klädde på sig, satt på lagkaptensbilden och så gick han ut och spela. Eller hur? Det är så man värmer upp. Han George Best hade bra uppvärmning också. Ja. En hel natt på krogen och sen man går rakt ut i match. Ja, precis. Vad fan var han sa? Han har spenderat sina pengar på kvinnor, alkohol och droger och så här. Resten har slösat bort. Just det! Det är jävligt bra. All right, vad händer med er? Ni ska ut på turné från norr till söder. Vi är typ på turné. Vi har days off, typ så här måndag till onsdag. Typ. Vad skönt. Vad är det bästa med att vara ute och turnera? Turné? Det är kul att spela. Det är kul att spela. Det är jävligt kul faktiskt. Det är det roligaste. Vi har gjort vad är det, 6 gig hittills. Så ska jag nog göra typ 4 till eller något i Sverige. Eller 6 gig till i Sverige tror jag. Och sen så i typ slutet av januari så är vi klara med Sverige. Och då så ska vi göra lite utländska spelningar och sånt också. Kul. Och, det är skitroligt. Och vad är det liksom, är det speciellt att komma hem och spela? Är det när du kommer till Luleå och ska upp och köra och när du är här? Eller är det bara någonting som är... Som vi utifrån, jag tycker kanske. Typ att det är jobbigt att spela i min egen hemstad. Ja, det är jobbigt. Det är en massa folk man känner, både i publiken och sen backstage. Och hela tiden innan så är det så här folk som vill komma in på gästlistan. Och sen så är det, du vet, så här, vi spelade med Caesars på den här propagandafestivalen på Eriksdalsbadet någon gång. Då bodde jag i Skanstull. Så jag så här, gjorde soundcheck där nere på den där scenen. Så gick jag hem, typ, stekte blodpudding, så bytte lite blöjor. Och sen bara sprang jag ner dit igen och så här, var det så här rockstjärna i 5 minuter. Sen var det var så här... Man vill ju på något sätt ha lite bubbla. När man är i rockvärlden vill man vara i rockvärlden. Man vill inte att det ska ha en massa vardagskrav på sig liksom samtidigt. Nej, jag fattar. Är det jobbigt att komma upp till Luleå? För det är, om man säger så här, Stockholm är ju lite alltså man kan vara lättare anonym i Stockholm. Ja, det kan man. Men Luleå, vet du, jag har ju bott i Stockholm sedan 94. Ja. Jag har bott här så jäkla länge. Så att komma hem, det är inte så många kvar på Ola där. Sen är det inget speciellt. Vi har spelat där väldigt få gånger. De har liksom ingen spelställning typ kvar. Inte det har demonteras ner liksom. Det finns ett spelställe tror jag bara. Nu, om det inte är den här liksom. Svängen ska vi inte spela där överhuvudtaget. Nej, Umeå är högst upp tror jag. Eller Skellefteå, nej. Ja, kommer inte ihåg. Same. Ja. All right. Vad sa du? Nej, kör. Vem är den? När ni har stått på scen och så i vitögat har ni sett så här, någon gammal mattant eller någon lokalpolitiker. Eller, vem har fått att tappa fokus mest? När man tittar på något gig.
Ja, ah, gud, ah, den är jobbig. Jag kommer inte på någon bra nu, men det är, sånt kan verkligen få en helt ur balans. Man står på scenen och man känner sig tuff sådär, och så bara ser man ut. Jag vet inte. Något, inte vet jag. Nej, jag vet, eller något. Jag vet inte ens gå in på det. Nej, men det är klart det är jävligt jobbigt. Man vill, liksom, man vill försöka suggerera sig själv att man är, liksom in, att man är lite rockstar där ett tag. Och så bara, ser man någonting som bara, bara den personen står där och gör att man liksom totalt bara kommer ner på jorden igen. Det är... Man är inte så tuff när sina barn kollar på när man spelar. Nej, den är konstig. Den är konstig att bara stå så tuff och så står barn bara... Min farsa var med min dotter på vårt gig någon gång så här. Hon var ganska liten och då står man så här, rockar och så var de liksom lite på scenen så här, lite vid sidan då. Så såg jag han hade satt sig ner och hon satt i hans knä och bara somna. Tack för den. Det var vilket support liksom. Jag tycker ändå det här med att gå ner, att okej, okay, vi ska ner, soundcheck, upp och byta blöja, ner och köra och sen den är mest schizofren. Men du vet, man länge, har liksom. Ungen så på axeln och typ burpar som man får spyr här. Fan inte, man märker när man står på scen. Fuck. Det var den där olika spyr åt olika håll. Ja, exakt. Det är briljant. Härligt. Fan vad kul att ni ville komma förbi. Och jag är alltid beredd att dela med mig lite fotbollsvisdom. Ja. Ni kan få komma hit och spela också live när vi fyller 200 program eller 100 program. Ja, vad ligger ni i nu? 87. Okay. Så det är lite snabbt. Kanske 150 så innan ni kommer hem från era turnéer och såna saker. Så vi snurrar på. Kul också att du gillar Gnaget. Mm. Det är, helt plötsligt så hoppade Fireside också upp. Det är väldigt högt på min lista av bra band. Fan, med på NAIK också. Ja, jag vet att det är det. Pumplåten. Ja. Det där, ja. Precis. Så det är härligt. Nej, men... Är det en Gnaget-podd då? Nej, det visste inte jag. Jag är bara gärna med. Nej, men det är lugnt. Nej, men alltså, man får hålla på vilken... Han där borta från Åland, så han håller inte på något. Åland men, alltså. Ja, typ. Eller Mariehamn. Finns det något sånt? IFK Mariehamn. Mariehamn, ja. Och egentligen som ingen så kollar på dem längre. Så att det... Men de finns. F-O-P-P-O-L. Fotboll. Ja, fotboll. Fotboll. Ja, härligt. Tusen tack för att du kom förbi. Ja, tack så mycket. Och lycka till med alltihopa och... Heja England. Heja Bayern. Ja, det också. Heja Bayern. Och heja Gnaget. Och det måste vara lite balans. Balans. Ja. Härligt. Tusen tack. Tack så mycket. Och vi ska alldeles strax få in. Jag ska väl scoucha här också. Tack så mycket. Tack så fan. Kul att se er. Tack. Ja, alldeles strax alltså så kommer Jonathan Levi och ska vara med. IFK Norrköpings yttermittfältare. Mm. Och vi får ju tillbaka också Jesper Hoffman i studion. Och att Myggan kommer. Så vi har mycket kvar denna morgon utav fotbollsmorgon. Och vi skriver in tisdag den 6 december. Det är Finlands självständighetsdag. Och Jesper är tillbaka här. Ja, kul. Ja, var tillbaka. Men framförallt roligt att vi har med oss en... En bra gäst här. Ni hade bra gäster här i studion, men det kommer ytterligare en på länk. Ja, absolut. Då är det så här att Jonathan Levi och Jesper har ju träffats innan. Och jag och Jonathan har pratat lite grann. Men igår så kom ju han med den stora attacken i sociala medier. IFK Norrköpings yttermittfältare. Och det var att han tydligen då aldrig har sett Bellingham lira innan och då fått ett uppvaknande och sett då liksom framtiden inom fotbollen. Och sen så kom han då med det som sticker lite grann hos mig, att det är den enda spelaren som går in i Frankrikes landslag ifrån England. Det säger Jonathan, samtidigt som i England så för de ju teorin om att den här matchen är helt öppen, det här är ett 50-50-läge. Jag skulle inte vilja säga att det är 50-50-läge. Men jag tycker att Jonathan är lite väl sträng mot mitt England. Så Jonathan Levi, god morgon. Hur är läget där? Är du i Norrköping eller sitter nere i Frankrike och slickar på croissanger och annat smuts? Jag sitter inte nere i Nice, även om jag hade velat, det kan jag säga. Men jag är i Norrköping och jag mår väldigt bra faktiskt. Tack så mycket. Okej, Jude Bellingham. Vad är det du ser när du ser honom spela fotboll? Alltså först och främst så ska man, har man ju hört ett och annat. Och sen så är han ju engelsman som man blir trött på när de hypar alla sina engelsmän.
Men den här killen är ju en helt annan nivå, känner jag. Och på alla plan, alltså när man såg att jag var 19 år gammal och han är bäst på i princip allt. Så jag är otroligt imponerad först och främst av honom, det måste jag säga. Sen så är väl inte jag känd för att jag älskar England verkligen som land eller som liga. Så att mitt hat där kanske är extra tydligt. Ja. Det kan jag verkligen säga, så att det ska jag erkänna. Ja, men det tycker jag är helt okej, Jonathan. Jag ringer inte här för att ställa... Det gör du inte. Nej, verkligen inte. Jag ringer inte här för att ställa dig mot väggen på något sätt, utan kanske hjälpa dig att förstå att du har hamnat snett bara. Att England är så mycket mer än det du tror. Men tar om väggen, har du alltid självporträtt bakom dig på väggen? Ja, alltid. Ja. Sen gammalt, eller hur? Ja, inga konstigheter. Har du återhämtat dig från din åttondelsfinal här nu senast, eller? Mot Argentina, eller hur känner du det? Nu ska vi se om jag förstår det här. Den här måste du koppla, den här referensen. Min åttondelsfinal. Ja, du har ju tackat för allt igår. Nu, men vad? Är det så svart? Jag trodde det var en tysklandsk grej. Den här matchen måste jag visa. Hur kan du vara så här? Jag håller på att jogga ner fortfarande. För mig är inte matchen slut. Jag trodde jag hade dig med där. Det är fruktansvärt tidigt här. Så sorry. Men det var the result we wanted. Mer än vad vi kunde hoppas på. Tack för att du... Nej, men alltså jag ska säga, det är en plus 5 liknelse. Alltså, det är otroligt faktiskt. Ja, den är faktiskt 100%. Den är klockren. Men du, Jonathan. Vad är det med England som provocerar? Det är ren avundsjuka, det är det som är det värsta. Vilka möter Italien i åttondelen? Kan vi inte ta det? Jag tänkte komma till det här, men det var bra att du tog den. Måste ju trycka tillbaka Levi här nu, han är alldeles för uppkäftig. Ja, det är klart det. Ja, men det är kul. Men du, på riktigt då... Tänker du att det finns ingen spelare förutom Bellingham som platsar i Frankrike? Alltså det bästa är att jag är så trygg i det jag säger här också. Att det finns inte en enda. Det är klart att vissa positioner är det lite mer öppet än andra. Men jag skulle bara säga att Bellingham går in istället för Rabiot i Frankrikes startelva. Annars är det inte en jäkel som går in. Kyle Walker, nej. Jag säger att... Jag skulle byta målvakt faktiskt. Det hade varit en grej om Reece James, om han hade varit med. Men Harry Kane före Giroud. Hade du tagit honom före Giroud? Ja, alla dagar i veckan. När ni vet om hur underskattad den spelaren är. Mest men nu, Giroud är inte underskattad längre, han är ju överskattad. För alla tjatar ju om att han är så underskattad. Det är ju det hela grejen, nu är Giroud överskattad. Men jag tycker... Då tar det honom 20 år att få fram det här. Ja. Nej, men jag tycker Giroud är helt perfekt för det här franska landslaget. Alltså han är ju... Jag hatade ju det resonemanget när det gällde Zlatan och Sverige. Att han förstörde för det svenska landet när folk hade den taken. Men någonstans kan jag förstå att Frankrike kanske som lag blir bättre av att Benzema inte är där. Jo, jag tror att Mbappé flyger mer utan Benzema. Alltså Giroud in i boxen, du ska vara in i boxen, du ska peta in bollarna så får jag sköta resten. Jag tror det passar Mbappé bättre. Kanske. Och det är det jag tycker Harry Kane inte gör, om jag ska säga. Nej, och där kanske du har det. Att han ska göra alldeles för mycket. Sen så kan jag säga, alltså Phil Foden är en otrolig spelare. Och jag känner att det är en spelare, alltså, nu ska jag inte säga att jag har platsat på den nivån, men det är en sån spelare man hade velat spela med. Ja. Men jag tycker Dembélé gör 10 gånger, han är 10 gånger farligare än vad Phil Foden är. Mm. Jag tycker du ser ju hellre Phil Foden som ytterback än att du ser Dembélé framför dig. Men sabla ner om ni tycker att han är fel ute. Nej, men jag tycker de är ganska jämnbördiga. Jag gillar ju Phil Foden. Nu har ju liksom inte han fått så mycket chanser i det här mästerskapet. Nu hoppas jag att han är ordinarie. Men jag gillar verkligen vad jag har sett av Dembélé. Men jag tycker väl någonstans så här. Jag tror ju precis som att man någonstans väljer Benzema före Giroud om man har dem. Och jag hade ju valt Kane före Giroud också. Dembélé, Foden, ganska jämnt skägg skulle jag säga i dagsläget. Även om jag tycker Foden... Jag håller Dembélé bättre. Ja, jag vet inte. Men och sen Koundé som högerback. Där hade ju faktiskt... Där finns det utrymme för England att ta in någon annan. Men Trent men, är utifrån... Exakt. Nu är inte Reece där och Walker, han är... Ja, jag vet inte, fan.
Ett trött spelare alltså. Mm. 4, 5, 6 år sedan, ja absolut. Men nu är det fan nog på honom. Mm. Och Trent ska vi inte börja snacka om. Alltså, jag är så trött på den här grabben. Kan man inte försvara som ytterback, då ska man ju fan spela. Nej. Nej, men det är, han är nog glad att han inte möter Mbappé här på lördag. Jag tror nog det. Ja. Men såklart, alltså, det finns spelare, det är öppna platser med. Liksom. Mm. Har du varit ett bra VM, tycker du? Det har varit ett roligt VM, sen så kan man ju snacka om allting runt omkring. Nej, men skit i det, nu pratar vi bara innanför det som är på planen. Väldigt roligt, det tycker jag. Sen såklart, vissa matcher har varit med färre mål, men jag tycker det är väldigt underhållande. Jag är ju sån som, förutom när det är Italien som spelar kanske, så gillar jag underdogs. Så att på så sätt har det varit roligt, och sen ska det bli kul att se också att brassarna vinner med 7-0 i semifinalen mot Argentina också. Men det är inte för att håna då, men hur jobbigt är det med att Italien inte är med? Hur mycket slår det mot ditt mästerskap? Nej, men det är första gången jag inte har ett lag att heja på, varken Sverige eller Italien. Så att den svider enormt, men det är inte förvånande att man liksom vinner EM-guld och så 3-4 månader senare så spelar man bort etta-placeringen i gruppspelet, gruppspelskvalet, och sen så förlorar man ju mot Nordmakedonien. Ja. Mm. Ja, det var sjukt. Det var sjukt. Jag saknar ju Italien oerhört. Jag tycker att det nu är två raka mästerskap. Nu hade vi, som Levi inne på, vi hade ju Sverige förra, men Italien ska ju vara där. Det är ju känslor och kvalitet. Jag tycker de var så jävla bra i EM också. Bevisligen eftersom Nico vann det. Nej, det är en besvikelse att de inte är där. Ja, men det är just det. Alltså, man kan säga vad man vill om att det är kul att de inte är där, men på något sätt så... Så saknar man ju, exakt, man saknar ju alltihopa med Italien i ett mästerskap. Jag har ju en tanke på det här, kring, det har varit många som pratat hur många lag, eller hur ska man liksom plocka ut lag för att vara med i VM? Mm. Då tänker jag liksom, kör världsrankingen 1-32, rakt av. Det kommer bli en ganska fin spridning på länder från hela liksom, jorden, både Asien och Sydamerika och afrikanska länder. Och sen om man vill utöka de sista platserna då, från 32 till 48, de får kvala. Mm. Andra chansen, tänk. Ja, och då får man in det. För jag tänker så här att det är klart att Italien ska vara med. Mm. Nu har de liksom en jobbig liksom kvalgrupp alltså från UEFA. Medan om man tänker Australien och de har mycket lättare väg in. Ja, men då är det ju så här att ta det. Och jag tror att också för klubblagen så är det så att de inte är helt happy. Som betalar så jävla mycket pengar för spelarna. Att släppa iväg dem på landskamper. Då är det bättre att säga, men då får vi liksom kanske ha några träningslandskamper. Eller köra lite Nations League eller vad det nu kan vara. Men kanske inte ta kvalen till VM. Utan det är Nations League kvalar man in på. Liksom så. Hitta andra sätt för att få med de här lagen. Det är ju helt givet att Italien ska vara ett av lagen som spelar fotbolls-VM. Sett vad de har presterat. Varför ska man annars ha en ranking om inte den rankas in till ett VM-slutspel? Där borde vi göra. Men du, jag tackar också för att jag fick från Otto här att hälsa David att jag bjuder på lunch för att jag får vara med i fotbollsmorgon. Så att jag plockar gärna upp den och tar med mig den. Det var faktiskt väldigt snällt till dig, Jonathan. Det var inte dealen. Du kan själv läsa upp dealen och du har inte övertygat mig ett dugg om det. Ja, för det stod ingenting om att övertyga, utan det är bara lunch. Så att vi tar det när du kommer till Stockholm. Jag har några bra ställen som vi kan gå på. Du är ju ofta uppe i Stockholm. Det är tjejjobb väl här, va? Eller hur är det? Ja, exakt, bor. Men när kommer du att gästa oss i studion då? När får jag inbjudan? Det är första delen här. Ja, men då så. Då har du den i nästa vecka. Ja, men då har vi det. Janne är här på måndag om du vill smöra in dig. Ja. Kör audition. Är det nog? Du kan låna en boll, vi har den här utanför. Men du, kicka med. 4, 5, 6. Vi tar det på tisdag så fan, det blir bättre. Ja, men du, januari-turnén tar sig ut här. Har du några förhoppningar? Jag visste inte om att det är faktiskt sant. Jag visste inte om det var aktuellt för någonting sånt i år. Men det är klart att man alltid hade velat vara med. Yes. Men du, stora fråga. Vad heter hunden? Jag ville få igenom, eller jag hade... som tanke att jag skulle få något italienskt fotbollsnamn. Så jag hade ju Totti, Baggio, Del Piero, men ja, jag fick inte igenom ett enda. Det är ju klassiker. Så heter Lufsen eller? Nej, han heter Bentley som bilen i alla fall. Okej, något där. Härligt, Jonathan. Vi ses här nästa vecka då. Vi får kolla mot och vilken dag som passar bäst för dig. Det blir säkert skitbra. Ja, härligt. Och det ska bli gott med lunch.
Ha en bra dag. Hej, hej. Hej, ha det gott. Ha det bra, hej. Ja, nej, men det fanns ju väldigt många spelare som vi konstaterar som platsar i franska landslaget. Ja, men jag, roligt att jag hade den diskussionen med herr Ahlstrand här för några dagar sedan. Och jag landade ju också i att det är klart majoritet för Frankrike. Men det är ju några positioner som står och väger såklart. Ja. Och jag tycker att Harry Kane som sagt letar sig in i en elva. Och även Phil Foden på något sätt också. Men på vad det är, vad frågan är. Om man är Deschamps och har... om man är Deschamps och har Kane i truppen, startar man Giroud då eller inte? Eller om man spelar FIFA och ska ha dem högst rank, alltså det, jag tycker att det är två olika sporter här egentligen. Ja. Frankrike har ju bevisligen ett fungerande lag och Giroud är väl som klippt och skuren för den jag rollen. Tror det så här, jag tror att Kane hade funkat skitbra där också, för om du tänker att om du har då istället någon som droppar som Kane skulle göra, ja men då har du ju Mbappé som går och Dembélé som kan gå. Alltså det sättet, Kane har ju varit Griezmann-rollen. Ja, men vad de än gör så kan de liksom, så blir det bra. De är ju så pass bra liksom. Jag har ju någon så här personlig grej, men jag tycker att Giroud är ja, men ganska osmaklig. Så ja, det är bara för ditt Chelsea. Nej, absolut inte. Det, också, det spelar väl inte. Och ganska lätt arrogant. Han är fantastisk. Han är grym. Alltså, fan vilken bra boxspelare det är. Men, ja, men man det kan vi inte ta hänsyn till när vi ska ta ut ett lag här nu. Och han verkar ju trivas med, de verkar trivas med honom i laget också. Så det där får du släppa. Vad fan har hänt? Livet. När började du med det? Nej, det är länge. Flygplan och det händer. Men då slutar du med tack, eller? Nej, allting ska ni göra. Allt ska ni göra. Jag fattar. All right. Dagens matcher tillsammans med C-more, där man kan streama VM-matcherna utan avbrott. Och idag är det ju C-more för hela slanten. De kör båda matcherna. Det är Marocko mot Spanien, Portugal mot Schweiz. 16.00, 20.00 är avsparkstiden. Och vad har ni för tankar då? Marocko mot Spanien först. Men Marocko har ju skärmat oss. I gruppspelet. Mm-hmm. Har ju verkligen gjort det bra. Tycker att de ser trygga ut bakåt. Så har de spets framåt också. Så att det här blir kanske en lite tuffare nöt för Spanien än vad många tror. Men de ska fixa det. Det tycker att de också bra. Torskade Japan. Perfekt. Mm. Nu växlar vi upp. Nu sätter vi rätt gubbar på rätt platser. Och nu ska vi ha en kvartsfinal mot Portugal. Vilket ju blir ett efter. Men den matchen är ju mer oviss. Schweiz kan ställa till det här. Alltså. Verkligen. Det är ett... Schweiz har överraskat mig. Jag tyckte att de... Ja, men jag har sett det där gamla laget. Det är ju några positioner som har bytts ut. Men man är lite trött på Sommer och Shaqiri och allt vad de heter. Men de är bra. Mm. Det intressanta är ju om man går igenom spelare för spelare. Som en del gör. Bara, kolla det här laget. De är hur bra som helst. Om inte de vinner i skandal. Kolla Portugals lag. Alltså, kolla deras elva. Den är ju sinnessjukt bra. Men du lever ju kvar i att Ronaldo är den gamla Ronaldo. Det är ju inte. Nej, jag kollar Bernardo Silva vad han gör i klubben. Ja, men de kollar vilket lag de har. Det är riktigt bra. Ja, så då är det ju, så spelar det roll om Ronaldo eller inte, så är det ett jävla bra fotboll. Och gör mycket mål trots att de saknar målskyttar. Det säger alla. Men de gör ju faktiskt mål i tre per match. Det är löjligt. För tal om vem som går in i vilken startelva, så hävdar jag att Schweiz tredje målvakt går in i Spanien. Hypotetiskt. Aha. Det känns som att Spanien kommer att falla på Unai Simon. Jag tycker inte han har varit så dålig, Unai Simon. För att vinna ett mästerskap måste du... Alltså om man kan med Lloris vinna VM-guld. Så dålig inte Lloris. Han är alltid bra i Frankrike. Han gör fantastiska grejer, men han är osäker liksom. Det är väl det. Det är många som har bästa... Ja, Brasilien har ju bästa målvakten. Argentina har ju en bra målvakt också i Martinez. Ja. Men alltså, nej, nu börjar snacka som danskogar, Martinez. Mm. Nej, men alltså... Brasilien är ju världens bästa målvakt. Ja, jag gillade han Roche också i Uruguay. Ja. Tycker jag är jätteduktig. Och, så här, det och sen har du Ederson nummer två som kanske är liksom bäst. Alltså, alltså, det är synd om att de kommer samtidigt. Ja. Och ändå konstigt att Brasilien, som ändå under alla år man har följt dem, så var det så här, okej, de har hur bra spelare som helst, men de har tyvärr ingen målvakt. Nej. Det var det som var stora problemet. 82 torskade de på att de spelade utan målvakt. Mm. Men sen var det Taffarel rätt många år som inte heller var på den nivån. Han var ju, namnet fanns där, men han var ju inte riktigt bra så. Men det de har nu är ju häftigt. Dida då? Han var väl okej? Nej, alltså han är okej, men han var ju några hyllor under de absolut bästa. Han stod i ett stort lag. I Milan under många år. Men han var ju aldrig... Var han liksom, 02, va? Som tysk eller något sådär. Jo, men han var ju aldrig den
Nej, så, men tillräckligt bra. Om du jämför med andra målvakter. Nu har de ju bästa. Andra länder som hade, många länder som hade betydligt bättre målvakter. Men nu har de bästa. Mm. Vilket är häftigt. Och de bestämde sig för att ta tag i det. Och då får de fram bästa målvakterna. Ja, nej, vilket är cool grej. Det är en satsning verkligen. På ja. Det, så att, vi har ju, det är Liverpool City 22 december också. Liga-kuppen. Får vi se vilket som står då. Vi lär inte ta en match för killarna. Nej, de lär vara bakfulla. De lär vara bakfulla eller i, kvar i Qatar. Ja, eller kvar i Qatar och vågar inte åka därifrån. Inte om de vill vara bakfulla, då får de dra någon annanstans. om de vinner... Ja, då så åker vi hem till Brasilien. Har de väl, vad är det, 700 liter öl? Och ta med jo, det är sant. Men det får de dricka i Brasilien. Ja, oh, fan. På, men vad härligt. Ska vi kolla hur spelet tillsammans med ATG ligger då? Och man måste vara 18 år och över. För att göra, och stödlinjen finns. Vi var ju en hörna ifrån att sätta spelet igår. Jag hade, det var mycket som satt där. Ja, allt satt utom. Vi är en hörna ifrån från Kroatien, va? Viktor. Ja. Mm. En hörna! Så, men nu tar vi nya tag ikväll. Och Myggan har ju kokat ihop en riktigt fin lunchkupong här. Ja, precis. Kommer från en vinst i torsdags. Bra. Med Fyllekrogens två skott på mål som han kom in efter det. Firades på Fyllekrogen. Ja, var det på Dovas eller? Som var. Ta en två till! Torsdagskväll där nere och skrämde och skriper som vanligt. Ja, nej, men jag fortsätter. Jag tror på Portugal att det är målrikt. Jag tycker Schweiz är väldigt ihåligt. Men vassa framåt. Mm. Det såg vi senaste matchen mot Serbien. Hörna för Schweiz bygger egentligen bara på att jag tror att det kommer vara ganska offensiv. Alltså, båda lagen går nog lite grann före. Mm. Och sen så en båda är väldigt imponerad över. Han kommer till avslut, tycker jag, väldigt ofta och väldigt lätt. Mm. Så två avslut från honom. Och då har vi 11 gånger pengarna. Och då är det väl nästan lyx dricka och lunch, va? Ja, det blir mer än det kan jag säga. Ja. Det blir helt enormt. Mm. Det blir ju 110 spänn, va? Vigelivlisar. Mm. Vansinnespengar. Mm. Vansinnespengar. Ja. David, sväva iväg. Ja, de kommer tro att, det är, att jag har blivit miljonär nu. Krösus på Ica-Rosas. Kom... Eller hur? Bara kommer så här, börja käka på äpplen när man kommer in. Vad har du på dig? Ja, då. Har du frack på dig? Ja, precis. Jag har vunnit igen. Jag är odräglig. Ja. Jag har inte sett han på två veckor. Frack på det, jävlar. Jag jobbade med en snubbe ute på Arlanda en gång som levde ett härligt liv. Han konstaterade att han har ett jobb som gör att han aldrig kan leva ett liv i sus och dus och lyx. Men om man går all in varje löning den fredagen och kör lyx, så kommer han få uppleva det 12 gånger per år åtminstone. Så att han bränner ju typ allt han har på den fredagen. Och det är limousiner, det är käka på fina restauranger, det handlar kläder, alltihopa. Sen levde han som en jävla råtta nästa månad. Limousiner. Referens på det. Nej, det är bra. Han tog en sån ner till krogen för att... Det är rollerblades, det är hela paketet. Men då sa han så här, och då sa han, du lever som en råtta, det här kan inte vara någonting. Han bara, du, hur många gånger har du levt liv i lyx det här året? Jag bara, nej. Han bara, jag har gjort det 10 gånger igen. Så det är lite grann... Förutom när du sätter den här då. Skratta hela mycket lyxfäll. Härligt! 18 år. Det har jag redan sagt. Så bra. Och sen, jag undviker lite Marocko-Spanien, för det känns... Marocko-Spanien undviker jag med flit, för det känns kul att titta på, men inte någon spelvärde för mig. Men ni som gör det, kul för er. Det här tror jag är mer spelvärde. Vad bra! Det var det vi hade att bjuda på den här morgonen. Ja. Kul att du kom förbi, Myggan. Tack. Robin, så härligt. Och du. Och det är roligt att det är bara du, Myggan, som är här imorgon. Utom, inte inte det? Det är ingen som sitter här. Det är ingen bonde. För vi bara checkar ut. Vi ingen bonde. Vem tar över platsen? Jag tror att det blir vår finländska vän där borta. Kan det vara? 28-åringen. Eller Agne Jäleviks syster. Oj, det är spännande. Ja, det kan ju gå hur som helst där. Han går in i mute. Men Fridbrandt? Vad säger du? Frykbrant. Frykbrant kommer hit, som alltid. Myggan kommer hit heller. Nej, vi sa det. Jag kommer på torsdag och kanske fredag. Ja, precis. När det är fotboll. Nu vaknar han till där borta. Vad härligt. Men framför allt, innan vi slutar, så tycker jag ändå vi ska skicka ett innerligt och hjärtligt grattis på födelsedagen till Viktor. Mm. Alltså på riktigt. Verkligen. För det är en fin människa. Hipp, hipp! Hurra! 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 Fina, fina Viktor. Du är det bästa som hänt. Åland. Det har räddat. Det enda. Det enda som är bra från Åland skulle jag säga. Caroline Sjöblom var också bra. Daniel Sjölund. Vad sa du? Caroline Sjöblom. Okej. Okay. Daniel Sjölund var ju bra också. Ja.
Tycker du mig? Ja, superbra. Ja. Alltså, han var där i alla fall, så i Norrköping. Vad sa du? Han gick till Norrköping sen. Då blev han ju bra. Då lossnade. Ja. Eller ja, han, liksom, han var för sval. Mm. Alltså jättehärlig. Mm. Men ändå cool karriär. Han var ju i Liverpool också. Exakt. BP Liverpool, ja. Kopplingen. Det är många som går den vägen. Ja, precis. Kristallen önskar att vi bryter efter fjärde hurrat. Jaha, det gör det. Hej då! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med ATG. Höj mästerskapstempen. Spela på VM hos ATG. C-more sändningar från fotbolls-VM. Streama från 249 kronor i månaden. Carlsberg. Alcohol free. What's your game day ritual?